Varmt välkomna tillbaka. Vi hoppas att ni har haft en god lunch, en trevlig stund, haft tillfälle att prata med andra än de ni känner. Och är laddade för en spännande eftermiddag. Det har kommit upp lite frågor om presentationsbilderna och de kommer att delas i nästa vecka i samband med att man får utvärderingsmail och så. Så att det kommer delas då. Kan vara med vissa bilder som är borttagna eller så för av olika skäl. Men det kommer delas bilder. Vi ska börja med att få lyssna på Anette. Som har ett föredrag om att möta närstående till svårt sjuka personer. Och då kommer vi få höra om betydelsen av närståendes förberedelse för både vård och död. Om olika aspekter som kan främja våra möten med närstående i vården. Så det är jätteroligt att få välkomna dig. Tack så jättemycket. Ja, tack. Jag kommer fokusera min presentation här idag på ett projekt som jag har forskningsmedel från Cancerfonden för. Och som studerar och utvärderar webbaserat stöd för närstående. Och som ni ser här på bilden så är vi en rad medarbetare som har jobbat med det här projektet nu under några år. En webbsida har utvecklats efter konstens alla regler tillsammans med IT-informatörer, närstående patienter, kliniskt aktiva personer och forskare. Och vi kallar den här webbsidan för närstående.se, stöd för dig där du är. Och jag kan säga redan nu att webbsidan är fortfarande endast öppen för de som deltar i vår studie. Och vi kommer kanske under 2024 förhoppningsvis vara så pass klara med våra studier att vi kan öppna upp den här sidan. Eftersom jag är professor i palliativ vård och palliativ vård är ett område som har utvecklats enormt mycket sedan jag började arbeta som sjuksköterska för 30 år sedan, så vill jag säga några ord om det. Jag tycker det är viktigt här också idag att vi ser det här kontinuumet där våra olika aktiviteter flyter in i varandra och det kan också gå lite fram och tillbaka. Utgångspunkten för palliativ vård, det har ju varit hospicefilosofin. Det känner ni till. Det betonar ju människans fyra dimensioner och den betonar ju synen på smärta som bestående av fysiska, psykiska, sociala och existentiella dimensioner. Det som också kallas för total pain. Och som gör att vi använder en helhetssyn. Och fokus var ju initialt på endast vård i livets allra sista tid. Och främst för patienter med cancer. Och ni vet att 1990 så kom WHO:s definition för palliativ vård. Och där beskriver man ju palliativ vård som ett förhållningssätt. Som syftar till att främja livskvalitet och lindra lidande genom att också förebygga. Och det är ju då för patienter med livshotande sjukdom som WHO har skrivit fram. Sen har det ju genom åren presenterats många andra definitioner, modeller och förklaringar för palliativ vård. I Sverige till exempel är ju de fyra hörnstenarna väl etablerad som beskriver innehållet i palliativ vård. Palliativ vård har också breddats till att involvera kronisk sjukdom, tidiga sjukdomsskeden och en vård som ska kunna genomföras på alla olika vård- och omsorgsplatser. Det finns också en ganska ny definition från IAHPC, International Association for Hospice and Palliative Care, som kom 2018. I den definitionen tar man bort fokus på just sjukdomsdiagnosen och fokuserar istället på just lidande, att det ska vara lidandet som är guidande för palliativ vård. Den är omdiskuterad, kanske framförallt eftersom lidande är ett väldigt subjektivt koncept. Och det har också diskuterats vem ska avgöra hur lidandet är.
Jag tycker att en teoretisk modell som jag själv är ganska hjälpt av och som hjälper mig också att förklara vad det är egentligen som skiljer palliativ vård från riktigt god omvårdnad. Det är den här modellen med de tre blåa cirklarna som ni ser. Den har tagits fram av forskare baserat på 19 olika definitioner av palliativ vård. Och där lyfter man fram tre komponenter som behövs för att vi ska prata om ett palliativt förhållningssätt. Och det handlar om det här som jag pratade om till. Det handlar om helhetssynen. Det handlar om fokus på livskvalitet. Det betyder inte att man inte vill främja livskvantitet. Men om det kommer till situationer där det liksom blir lite, där det står mellan kvalitet och kvantitet, så ska palliativ vård alltid främja kvalitet. Och den tredje komponenten kallar man för erkännande av döden. Det betyder ju absolut inte att döden måste stå i centrum eller vara det mest aktuella hela tiden. Man brukar säga att döden behöver finnas i rummet. Det behöver finnas med i samtalen med både patient och närstående, i planering av vården och för att kunna ligga till underlag för de val som både patient och närstående behöver göra. Och alla de här tre komponenterna behövs. Ni ser att den möts i mitten. Har man inte alla tre komponenter, då kan man inte prata om ett palliativt förhållningssätt. Men någonting som har bestått då genom definitioner och modeller för palliativ vård, det är just att närstående situation ska uppmärksammas. Och det ska också vara fokus på närståendes livskvalitet. Och det stöds ju nu också av vår första nationella anhörigstrategi. Den presenterades ju våren 2022 av dåvarande socialminister Lena Hallengren. Och den strategin, den syftar till att stärka anhörigperspektivet och tillse att det finns tillgängligt stöd efter behov. Och det är då till personer som vårdar eller stöder en person som är långvarigt sjuk, en person som är äldre eller person med funktionsvariation. En viktig poäng i anhörigstrategin är att närståendes insatser alltid ska bygga på frivillighet. Och det är ju en jättestor utmaning som vi har att förhålla oss till. Och jag tror att många av er, jag ser att flera nickar, ni känner till att det kanske inte alltid är så mycket frivillighet med i de insatser som närstående faktiskt gör. Ett viktigt argument för att arbeta med stöd till närstående, det är att de tyvärr upplever ofta negativa konsekvenser. Både fysiska och psykiska konsekvenser som medför egen nedsatt hälsa och nedsatt livskvalitet. Närstående kallas ofta för vår allra största vårdgivare. I internationell litteratur kallar man också närstående för the hidden caregivers. Och man kallar också tyvärr närstående ofta för morgondagens patienter. På grund av den belastande situationen som de ofta har. Och ibland har under många, många år. Vi vet genom en rad forskningsstudier, för det finns många, som visar då att tillsammans med ett ofta ganska tungt omvårdnadsansvar, så är det vanligt med att närstående upplever ångest, depression, oro, sömnsvårigheter, ensamhet, nästintill social isolering. Kanske på grund av att man inte har tid eller möjlighet att ha sina egna aktiviteter eller egna nätverk. Kanske också för att man helt enkelt inte orkar. Man kanske tappar lusten också. Man vill leva tillsammans livet med den som är sjuk och vara, finnas för den personen. Vi vet också att andra människor ibland drar sig undan för att man tänker att man inte ska störa en familj där en person är svårt sjuk. Och det är ju egentligen en ganska missriktad hänsyn.
Jag vill säga också att även om de flesta studier rapporterar om de här negativa konsekvenserna, så finns det också ett litet antal studier som visar på positiva aspekter. För det är såklart att de här känslorna är blandade under hela den här perioden. Och det mesta som lyfts fram då, det är ju den här möjligheten att få vara tillsammans. Att få visa kärlek och omtanke. Kanske kunna hinna prata. Kanske till och med hinna prata om saker som man kanske har ligger tillbaka tidigare i livet som man behöver och ventilera. Och en sak som man har sett då i forskning, både i min egen och i andras forskning, det är ju att förberedelse, det är någonting som verkar kunna lindra de här negativa konsekvenserna. Och det är ju inte rimligt att anta att sjukvården ska förmå och ge stöd till alla som behöver. Det tror jag att vi alla är ganska ense om, att det inte är rimligt idag och det kommer vara än mindre rimligt i framtiden. Och tidigare interventioner som jag själv har jobbat med, som också finns många internationella studier kring, det är ju när man ger till exempel stöd fysiskt i grupper eller enskilda träffar. Då har det nästan alltid positiva effekter. Det utvärderas ofta väldigt positivt. Man kan se att både förberedelse för vård, kunskap för vård ökar. Närstående upplever att de känner att de kan ligga steget före, att de får känsla av kontroll. Och det är ju någonting som är aktuellt för oss alla egentligen genom livet. Att vi känner oss ofta bättre om vi vet Vad vi kommer att möta på ett ungefär, och att vi kan känna att vi har kontroll över situationen. Samhörighet är också ett viktigt fynd när man ger stöd i grupp. Ofta kanske det är den allra största effekten, att få träffa andra personer med liknande erfarenhet. Och det är ju visat också i annan forskning som inte är just i palliativ vård. Däremot så kan det ju vara svårt för närstående att kunna delta till exempel i stödgrupper. Man kanske inte kan lämna den som är sjuk. Man kanske inte orkar ta sig iväg. Man vill inte ge sig iväg på kvällen. Det passar heller inte alla att träffa andra i grupp och dela med sig av sig själv. Det kan också vara så att det här fysiska formatet är logistiskt svårt för vården och vårdpersonal att hinna få till. Och det är någonting som jag framförallt har sett i den forskning som jag har varit med i. Att även om vi får goda effekter på de här stödgrupperna, det tar inte så mycket tid. Vi får väldigt också nöjda närstående, som också resulterar i att patienterna känner en tillfredsställelse i att deras närstående blir sedda. Så är det svårt att få ihop det med resurserna för att göra så. Och därav så kanske det är så att webbaserat stöd då, som vi nu håller på att prova, kan vara ett komplement till vården. Men inte för den skull ersätta alla de värdefulla insatser som görs i det dagliga arbetet. Och närstående.se, det syftar just till att öka förberedelsen för vård, men också förberedelsen för död. Och sekundära mål, det är också att främja kommunikation om livet och sjukdomen och framtiden. Den här bilden, det är ett exempel på hur webbsidan ser ut när man öppnar upp den. Innehållet på den här sidan är delat i tre kategorier. Det handlar om att vara närstående, stöd för dig, hur du kan ge stöd och att prata om det. Det finns 23 korta filmer. De är mellan 2 och 8 minuter ungefär. Filmerna föreställer konversationer mellan närstående som är skådespelare och personal som är autentisk. Och samtalen då, de rör frågor som vi vet genom forskning att närstående ofta har tankar kring. Till exempel handlar det om, som ni kan se här på bilden då, hur man kan hantera olika känslor, kommunicera och ta hjälp av andra. Till filmerna finns det också fördjupande texter om man vill läsa mer. Varje film och varje text har en rubrik och en kort ingress. Och det är ju för att närstående ska kunna välja vilken film eller text som han eller hon vill ta del av.
På den här webbsidan finns också ett modererat chattforum där närstående har möjlighet att komma i kontakt med varandra. Så här är ett tydligare exempel på hur det ser ut när man har valt en film. Här handlar den första filmen då om de val som många närstående står inför. Här pratar man om det här om man ska, hur man ska göra med sitt arbete. Ska man fortsätta arbeta heltid? Kan man gå ner i deltid? Har man möjlighet? Vill man vara hemma helt med den som är sjuk? Det är ju en jätteviktig fråga många gånger. Och där kommer ju vikten av att prata om hur den här framtiden kan komma att te sig. Så man också kan göra rätt val här. Den andra filmen handlar om sorg och de känslor som kan uppstå. Och det här med saknad och sorg, det är ju ingenting som uppstår i samband med att patienten dör. Utan det är ju någonting som ofta uppstår i samband med att man till exempel får besked om en obotlig sjukdom. Och som sen följer genom vårdtiden. Det känner ni säkert igen. Och en del av syftet med de här filmerna, det är ju kanske att ge svar på vissa frågor. Men också att visa att det finns andra som tänker som jag och har de här frågorna som jag har. Och ni kan också se att alla filmer är textade. Här är en sammanfattning då på de teman man kan se på den här webbsidan. Det handlar om de här dubbla rollerna som närstående. Att vara närstående eller att vara vårdare. Och hur kan jag kombinera båda de rollerna? Hur kan jag hitta sätt att spendera just den tid som jag själv önskar med den som är sjuk? Och på vilka villkor och hur mycket vill jag delta? Det handlar också, finns också filmer om vanliga symptom och hur de kan lindras, vad man kan göra också som närstående. En hel del om just det här med att kommunicera, att våga prata med varandra om sjukdom, känslor och framtid. Och att också faktiskt föreställa sig livet utan den person som är sjuk. Vi gjorde en pilotstudie innan vi startade upp den här stora RCT:n som vi nu har. Som ju också är den som finansieras från Cancerfonden. I pilotstudien så vände vi oss till närstående i specialiserad hemsjukvård. Och allra första artikeln som vi skrev i det här projektet, då hade vi med oss 26 närstående. Och det var ju då maka, make, partner eller sambo till patienter. Och här ville vi ju testa om den här hemsidan fungerade. Som hur tog man emot formatet och innehållet. Och det vi fann i den då, inte så stora studien. Men vi fick ändå stöd för att innehållet var informativt. Att det var relevant. Att det var anpassat till den situation som de hade som närstående, de som deltog. Särskilt filmerna. Tyckte man gav också en samhörighetskänsla. Man hade mestadels använt filmerna. Inte så mycket texter, länkar och heller inte chattforum. De uttryckte också att det var praktiskt eftersom man ju kunde, det var flexibelt och man kunde ta till det när man själv önskade. Alla tyckte att man kunde rekommendera webbsidan till andra i liknande situation. Men alla som deltog hade valt att delta i studien hade inte aktivt tagit del av webbsidan egentligen. Utan uttryckte fortfarande ett önskemål om stöd i det verkliga livet. Att man saknade det här personstödet. Och en känsla av att bli förstådd som närstående. Att dela tankar, se videorna, läsa texterna är på något sätt läkande och påminner dig om att du inte är ensam i situationen. Baserat på de här pilotstudierna så har vi nu då arbetat under ett år med att inkludera närstående också i specialiserad hemsjukvård. Vi har börjat med att dyka lite djupare för att se vad kan det här, har det här stödet någon som helst betydelse för närstående? Och då har vi intervjuat 17 närstående efter att de har haft tillgång till den här webbsidan i 4 veckor. Och nu vänder vi oss inte enbart till partners utan också till andra närstående.
Också här framkommer det att man uppskattar att ta del av den här webbsidan i lugn och ro när det passar dem. De uttrycker att det kan vara liksom en konkret men ändå flexibel guide för dem som närstående. Det var en trygghet, någonting att ta till när man kände sig orolig eller ledsen eller inte visste riktigt hur man skulle hantera någonting. Det bidrog också till att det var lättare att närma sig just frågor och samtal kring sjukdom och död. Och det underlättade också samtal i familjen. Man tyckte också att den här webbsidan speglade deras egen situation. Och det var bekräftande och det var en lättnad då att egna känslor också beskrevs i de här filmerna. Det är väl det som jag tycker att jag liksom ändå fått bekräftat. Att det är normalt så att säga. Och det är sådana saker som jag tycker har varit viktigt att få till mig. Att det är fler i samma situation som känner samma sak. Men att det kanske ändå är normalt. En annan aspekt av den här webbsidan, det är ju då, vi har försökt att se vilken betydelse kan det ha för den ömsesidiga relationen och det ömsesidiga stödet mellan partners. För det är ju känt sedan tidigare forskning att det uppstår ett ömsesidigt beroende mellan patient och närstående. Det är tydligt att det ska vara närstående som är den som är frisk och stark och ska ge stöd, det tycker de själva. Men många gånger kan det också vara så att det är patienten som är det största stödet för närstående. Och vi har då intervjuat par, 12 par, där man har sett att den här webbsidan verkligen såg som närstående ett eget forum. Det var ingenting man hade delat, man önskade heller inte att dela det, utan det var också en lättnad för patienten att närstående har någonting eget att få stöd ifrån. Och de tyckte också att de hade hittat sätt och strategier för att ömsesidigt gå ihop och hantera de här utmaningarna som sjukdomen förde med sig. Och vi har precis slutat våran rekrytering. Vi har nu fått in våran power som man säger för att kunna göra våra olika mätningar. Vi har inkluderat ungefär 200 närstående. Vi kommer att studera mer om förberedelse för vård, förberedelse för död. Och vi gör det genom enkäter som närstående besvarar vid flera tillfällen. Vi kommer också att intervjua patienterna själva, för vi har sett i de här intervjuerna att patienterna verkar vilja säga mer än vad de säger när vi gör intervjuer tillsammans med närstående patienter. Så man behöver egna forum, det gäller både patienter och närstående. Jag tror min tid har gått ut. Jag har i alla fall fått en signal därifrån. Tack så jättemycket, Anette. Ett viktigt område. Jag öppnar upp för frågor från er här. Vi har en här framme. Det kommer en mikrofon. Hej, tack. Två frågor. Hur modererar ni chatten? Det är jätteintressant om du bara tar dina doktorander eller om det är socionomer. Och nummer två, inspirationskällan och vilket dream team du har satt ihop. Bara jättegrattis. Tack. Ja, det är verkligen ett dream team och alla arbetar tillsammans så fantastiskt bra och bidrar. Nej, jag tar inte bara mina doktorander, men det är en person i forskningsteamet som modererar chatten. Det är bra att du kommer en fråga kring chatten, för det är väl vår största besvikelse i det här projektet. Den används inte. Närstående säger i intervjuerna att de vill så gärna använda chatten, men de väntar på att någon annan ska sätta igång. De vet inte riktigt vad de vågar skriva. Och därför har vi just försökt att moderera det, för det framkom i pilotstudien. Men det har inte heller varit bra. Så vi har haft lite olika tankar på om man skulle ha liksom någon närstående som lite mer pilotperson som skulle gå in och skriva så. Men eftersom vi gör vad vi kallar för en randomiserad studie så kan vi inte ändra vår design för mycket under vägen. Så i nuläget så förblir chatten relativt oanvänd tyvärr. Jag har en följdfråga på chatten här. Sara, här borta. Där, var är du? Ja. Där. Jo, men de som skriver, är de anonyma? Eller syns det vem det är? Nej, man är anonym. Okay.
Men det var en bra fråga, för vi tror att det kan vara så också att vi har ju i vår information att innehållet i chatten kan komma att anonymiseras helt och användas i forskning som beskrivning för vad som skrivs. Och det har vi tänkt att det kanske är också det som gör att man inte vill skriva där. Men det har de inte sagt i intervjuerna, utan det är snarare att de väntar på att någon annan ska dra igång liksom. Hade vi en till fråga? Jag tror att det får bli den sista frågan kanske. Varsågod. Hej, Lotta från Kraftens Hus Stockholm. Det finns ju andra digitala plattformar för närstående också, både cancerkompisar och nära cancer. Har ni tittat någonting på dem i det här arbetet? Den här sidan har ju inte egentligen utvecklats av mig personligen, utan det var ju vår professor Gunnar Steinek som ju tyvärr avled i somras, så att han finns inte längre kvar i projektet. Men han har ju gjort ett gediget grundarbete innan den här sidan skapades. Och hans ambition var, precis som vår, att inte släppa en webbsida, utan att verkligen studera den med alla de medel som går för att den ska vara evidensbaserad. Och den ska ha både närståendes erfarenheter och perspektiv. Men vår plan är också att ta reda på professionens erfarenheter av den här och försöka hitta potentiella implementerare för den här webbsidan. Där ju Kraftens Hus kan vara en bra kanal i framtiden, Cancerfonden, sjukvården. Så ja, vi känner till och har tagit del av, men kände att vi ville göra lite på ett lite annorlunda tillvägagångssätt. Tack så jättemycket. Den här känner du igen. Ja. Varsågod. Tack. Ja, men då är det jag som ska presentera. Nästa presentation har ju titeln Stöd genom cancerrehabiliteringen. Hur fungerar och påverkar e-hälsostöd? Och vi välkomnar nu två talare. Det är Miriam Ekstedt, sjuksköterska och professor. Och Camilla Wennerberg, sjuksköterska och doktorand. Och det kan vara svårt att navigera genom cancerresan som patient. Men med ett e-hälsostöd så ges patienterna möjlighet att skräddarsy sitt eget stöd. Och det är det vi ska få höra mer om nu. Varsågoda. Tack så mycket och tack för möjligheten att få vara med här idag. Vi har suttit och fyllt på våra energidepåer med att lyssna på alla som har samtalat och genom att träffa er alla i olika sammanhang. Och vi kommer att presentera ett projekt som är delvis finansierat av Cancerfonden och som redan är avslutat och där Camilla disputerar om ett halvår. 31 maj här på det projektet. Det. Men vi har valt att också gå in lite grann på hur viktigt det är i en forskningsprocess att få samverka med klinikerna, med personalen och med patienterna och få med brukarmedverkan och hur mycket svårigheter det kan vara på vägen, så att ni får en liten inblick i det. Och vi vill tacka då, förutom Cancerfonden så har vi ett stöd från forskningsnätverk i sydöstra Sverige, Cancerstiftelsen i Kalmar län, ifrån Kamprad-stiftelsen och från Region Kalmar. Och vi har en hel grupp med forskare som har hjälpt till i det här, så jag har ingen snygg bild på det, men vi vill också tacka alla dem. Camilla, varsågod. Precis. Så det som vi ska prata om idag är, det hörs att jag kommer från Kalmar va? Utvecklandet av den här e-hälsotjänsten som stöd i rehabilitering efter prostatacancer. Och utvärdering av e-hälsotjänsten och vilka lärdomar vi har dragit kring utvecklandet och implementering. Nu är det ju en enorm kunskap om cancerrehabilitering här inne, men alla kanske inte jobbar med prostatacancer, så vi börjar lite med bara den diagnosen eftersom forskningsprojektet har riktat sig till prostatacancerpatienter. Sveriges vanligaste cancerform kan behandlas på olika sätt. Strålbehandlas, hormonbehandlas, men i det här projektet så har vi fokuserat på patienter som opereras med radikal prostatektomi. Operationen kan
medföra risk för biverkningar. De vanligast rapporterade är urininkontinens och effekt på den sexuella funktionen, bland annat genom potensproblem. Patienterna rekommenderas egenvårdsråd, livsstilsråd rent allmänt, men specifikt för prostatacancer så är det bäckenbottenträning, fysisk aktivitet, penilrehabilitering. Och som vi har hört innan här idag så är det ju så att de förbättrade behandlingsmöjligheterna innebär att det är fler och fler patienter som lever med biverkningarna efter behandlingen. Vilket kan vara svårt att hålla igång motivationen till under en längre tid. E-hälsa har ju möjligheter att kunna verka som ett långvarigt stöd där vården inte har möjlighet att fungera på det sättet. Är du sant med det? Det finns ju då mängder med olika stöd och e-hälsostöd som man kan hitta på nätet och så, men det är ju otroligt viktigt att vi har den evidensbaserad så att man vet också vad är det vi ger till patienten och vad är det som har effekt. Och därför kan ju forskningsprocesserna bli ganska långa innan vi får svar på det genom randomiserade studier och utvecklingen av verktygen. Och ibland så springer vården ifrån oss, så den biten har vi varit med om att vi har svårt att hinna med i forskningen också. Men vi tog utmaningen att utveckla och utvärdera ett e-hälsoverktyg som skulle kunna stödja personer med kroniska sjukdomar och i rehabilitering. Så det här stödet vi utvecklade gällde också för andra kroniska sjukdomar. Men här har vi specifikt fokuserat på prostatacancer. Och vi följde då MRCs ramverk för hur man gör för att utveckla komplexa interventioner. För det är en komplex intervention. Och där finns det detaljerat många olika idéer och tips på hur man ska göra detta som vi har följt. Och jag kommer gå in på det lite mer i detalj. Men också att vi använder oss av användarcentrerad design för att utveckla e-hälsoverktyget. Som också följde sådana ISO-standarder som också skulle kunna räcka till för medicinska produkter. Men under tiden vi höll på med det här, som sagt, så hann utvecklingen springa ifrån oss. Så att i min vårdplan så har den utvecklats under tiden i 1177. Och vi har haft samtal med dem, men den här plattformen som vi presenterar är inte i bruk idag. Vi har använt den till forskning. Och vi vill dela, som sagt, med oss av lärdomar från det här projektet. Här är en liten för svår bild att läsa. Det är inte meningen att ni ska behöva läsa den heller. Men den visar i alla fall de här olika stegen i forskningen som vi har gått igenom. Vi börjar med att ta reda på användarnas behov. Och användarna är ju dels patienter, och vi hade ambitionen att inkludera närstående med, men kom aldrig dit så långt. Men vi hade också med personalen som arbetade med prostatacancerpatienterna genom vårdresan. Och särskilt då kontaktsjuksköterskorna. I fas 2 så jobbade vi med att implementera de saker vi hade tagit reda på i utforskande fasen på vad är användarnas behov, för att implementera det i den här e-hälsotjänsten. Och där var det flera olika omgångar med testning utav det för att förfina, för att utveckla mer och känna att det blev användarvänligt och också kunde passa in i verksamhetens arbetsprocesser. Och där blev det både pilotstudier och feasibility-studier innan vi sedan kastade oss in i en randomiserad studie för att testa effekten av den. Så när vi börjar med steg 1, att titta på användarnas behov, så tog vi den här standardiserade vårdplanen som vi har talat om här tidigare idag och använde den som en karta för att ta reda på hur ser det ut i vården. Och vi samlade personalen runt prostatacancerbehandlingen för att höra hur går det till. Vad är det för olika problem i de olika stegen? Var kan det haka upp sig någonstans? Och vad upplevde personalen för gap i det här vårdflödet? Men som vi också hört så är ju det här utvecklat utifrån vården. Så det fungerar väldigt bra i cancerbehandlingen utifrån vårdens perspektiv. Med bokning av tider och annat sånt. Sen tog vi samma kart
smärta och samlade patienter som hade varit opererade för ett år sedan och lät dem berätta om sin resa i de olika stegen i den här behandlingen. Och precis som vi har hört så var det en väldigt upp och ner berg- och dalbana. Det var som att åka karusell, kunde de beskriva det som. Och absolut ingen linjär resa. Och här kanske ni kan uppfatta en del såna här hängmattor i den standardiserade vårdplanen. Där patienterna beskrev att de befann sig i ett limbo. Där de hade mycket ångest och var mycket existentiella frågor. Där de inte hade något stöd från vården just då. Det var bara väntan och en osäkerhet kring det. Och som ni ser är patienternas resa mycket är mycket längre än vad vårdens resa är. För där handlar det om sjukskrivning, återgång till arbete och kroniska besvär kanske. Och i de patienter som vi mötte hade ju alltså varit var ett år sedan de var opererade. Och de berättade om bestående komplikationer som de inte hade stöd för just då. I MRCs ramverk så trycker de på att man ska bygga på evidens, tidigare forskning. Och man ska bygga också på teoretisk grund. Så vi gjorde det. Vi försökte ta reda på vad är det som brukar vara ett stöd vid övergångar och i vård i hemmet. Och det vi har funnit vara det är bland annat att det som vi byggde upp som en hypotes då är att om patienten förstår sin individuella vårdplan, om man har koll på sin behandling och på sina symptom och hur behandling och symptom hänger ihop och när man ska söka hjälp och vart man i så fall då ska vända sig och samtidigt då har stöd från anhöriga, andra som har varit med om resan eller från personalen, så har man mycket bättre förutsättningar att slippa långsiktiga komplikationer och klara sin egen vård på sikt. Men hur ska man då hålla i och hålla ut efter att man har blivit utskriven och vården liksom släpper en? Att hålla uppe motivationen. Så vi vände oss till motivationsteorier som säger att om man får de här grundläggande behoven av att man känner att man är autonom, man kan bestämma själv, du har makt att förstå och klara av dina uppgifter, veta vad det är du ska göra. Och att du samtidigt får återkoppling och känner att någon bryr sig om vad som händer och vad du gör och frågar efter det. Det skapar motivation. Så vi försökte bygga in det då i vår modell och se hur man kunde göra den individanpassad. Så att det var anpassad information just till den individen. För en del ville ha all information som fanns att tillgå. Andra ville ha bara det som gällde dem själva. Och det var väldigt olika vad man hade för bakgrund. Och även vad det gällde rekommendationer, att de var individanpassade. Likaså att man förstod att man fick påminnelser om sin egen monitorering och kunde skatta sina symptom och följa dem över tid och få feedback på dem, var det vi försökte bygga in. Och även att man då hade stöd både från vänner och från vården genom i funktioner i webbplattformen. Så här är då en figur som man ritar upp. Hur ser kravmodellen ut från patientens sida? Och hur ser det ut från personalens sida? Och hur gör man det här då i en plattform? Och vi försökte då bygga, eller vi hade ju de som kunde sånt här, att bygga det här på ett sätt som blev begripligt och lätt hanterligt och lätt att använda för alla brukarna. Och här är också en översättningsprocess mellan olika professioner från oss till tekniker att förstå vad vi menar. När vi testade det här då i olika omgångar så kom det också fram ett behov av att göra en mobilapplikation så att man inte behövde gå hem och sätta på datorn varje gång man skulle fylla i en aktivitet. Så det gjorde vi också då. Och som ett exempel på hur man gör sånt här så ritar man alltså upp på tavlan helt enkelt. Hur ska det här se ut? Kommer alla delarna med? Man gör modeller på hur det kan se ut sedan i mobilen. Och så får man tekniker som jobbar vidare med det och så går man hem och testar. Och återkommer med synpunkter. Och det skulle också vara lätt att använda. Så den här om få knapptryckningar. Så den här röda knappen kom direkt till meddelanden. Medan den gröna kommer man in på att kunna rapportera sina symptom och så vidare.
ja, men nu är ni väl sugna på att veta de här användartesterna och vad de sa, men det kan vi inte berätta idag. Vi kommer inte att hinna det. Så Camilla, vi går till randomiserade studien. Yes. Så när vi väl hade utvecklat den här e-hälsotjänsten och appen så gick vi vidare med en större randomiserad studie där patienter lottades till att få tillgång till e-hälsotjänsten som ett extra stöd utöver den standardiserade vården eller hamna i kontrollgruppen. Och då var ju hypotesen att genom det här ökade stödet så skulle man vara mer aktiv i sin egen vård och därigenom få mindre symptom. Och när, eftersom det gäller prostatacancerpatienter så är det då kontinensfunktionen, den sexuella funktionen och sen är det hur aktiv man är i sin egen vård som vi tittade på. Vi inkluderade patienter från 3 orter i södra Sverige. Alla patienter som planerades för radikal prostatektomi tillfrågades och vi inkluderade 170 patienter sammanlagt. Alla patienter svarade på webbenkäter 2 veckor innan operationen och sen vid 1, 3, 6 och 12 månader efter. Och då tittade vi på de prostataspecifika symptomen med ett mått som heter EPIC, urinkontinens och sexuell hälsa. Patientaktivering med ett mått som heter PAM och så tittade vi på egenvård vad det gäller då bäckenbottenträning, fysisk aktivitet, depression och sen loggdata, hur mycket man hade använt i hälsotjänsten. Så vad det gäller användandet då, så av de patienterna som hade tillgång till tjänsten så var det 64% av dem som använde tjänsten. Användandet minskade över tid som ni ser. Vid en månad så var det 68% av de här 64% som fortfarande använde tjänsten. Och det minskade då successivt under det här året. Användandet varierade väldigt stort från de som loggade in någon enstaka gång till de som använde den dagligen under hela det här året. Vilket kan belysa vikten av att hitta rätt patienter. De patienterna som använde det mycket fann rimligen en vinst i det. Effekterna på de prostataspecifika symptomen ska den här figuren visa. Vi såg ingen skillnad mellan grupperna på vare sig kontinensfunktionen eller den sexuella funktionen. Och inte någon förändring som skilde grupperna åt över tid heller. Så att det gick snabbare eller långsammare för någon grupp. Vad det gällde hur aktiva patienterna var i egenvården så såg vi inte heller där någon effekt mellan grupperna. Både på det här patientaktiveringsmåttet men även på hur mycket bäckenbottenträning, hur mycket fysisk aktivitet man genomförde så var det samma. Det vi dock kunde se var att depressionsgraden ökade markant efter 6 månader i båda grupperna. Och det påverkade i sig hur aktiva patienterna var i sin egen vård. Det som också påverkade var hur aktiva de var redan preoperativt. Vilket kan belysa vikten av att kunna erbjuda olika typer av stöd beroende på hur aktiv patienten är redan innan de blir opererade. Det kanske inte funkar med samma typ av stöd. Eller att man kan anpassa stödet beroende på hur aktiv patienten är. Där vi dock kunde se skillnad mellan grupperna var det upplevda stödet. Där interventionsgruppen upplevde ett signifikant större stöd från e-hälsa än vad kontrollgruppen gjorde. Och det gäller både den fysiska rehabiliteringen och den sexuella rehabiliteringen vid alla mätpunkterna under det här året. Men inte till den grad då så att det påverkade symptomen eller aktiviteten. Sen gjorde vi även intervjuer 6 månader in i rehabiliteringen. Där patienterna beskrev sin egenvårdsprogression. Där den första tiden beskrev de som att det handlade bara om att få grepp om situationen och att hitta stödjande relationer. Det kunde vara både inom vården men även i det sociala livet. När man sen hade kommit lite längre i sin rehabilitering så handlade det om att landa i sin situation och ta kommando över den genom att aktivt genomföra egenvårdsåtgärder. När man sen närmade sig det här halvåret när intervjun gjordes så handlade det inte så mycket om de fysiska biverkningarna
utan mer om existentiella frågor, och den sexuella rehabiliteringen var väldigt påtaglig och man funderade kring hur man skulle hantera det vidare och hur man skulle hantera om man inte fick någon ytterligare spontan läkningsprocess och om man var intresserad av att ta tag i det eller inte. Det här kan man ju koppla samman med både det som jag beskrev innan med depressionsökningen vid 6 månader. Att det kan ju visa någon form av händelseutveckling här. Att de existentiella frågorna kommer lite senare i rehabiliteringen. Och även användandet av e-hälsotjänsten. Att det var mer frekvent i början. Och det är kanske där den här typen av stöd kan fungera till viss del. Men att den längre fram i rehabiliteringen behöver vara anpassningsbar för patienternas progression. Så vad har vi lärt oss av det här, Miriam? Ja, när du säger det där så tänker jag också på att en del patienter berättade att de var inte förberedda på de postoperativa komplikationerna. De hade fått information. Men jag tänker på det här med timing av informationen. Att då var de så inriktade på att överleva. Så att det skulle komma komplikationer efteråt, det undanträngde man. Så att man sa till och med att det har vi inte fått information om. Man blev överraskad att det var så mycket urinläckage. Och kände sig liksom, ja, men överraskad utav det. Och då tänker jag på det med timing av information. Att det kanske behöver också komma successivt, alltså som du säger, anpassat till när patienten är mottaglig för att ta reda på det. Och när man är i situationen och behöver kunna det. Och jag tänker också, det vi har lärt oss här är ju också att patienten behöver, som sagt, individanpassad information. Som jag har sagt flera gånger här idag. Men också att e-hälsa kanske inte är lösningen på allt. Det är inte alla som gillar att jobba med en e-hälsoapplikation. Men man vill ha fysiska möten. Men vem och vilka som gillar det syns inte utanpå. För vi har också exempel från rekrytering av patienter där våra kontaktsköterskor faktiskt var grindvakter tills vi liksom sa ifrån att ni får fråga alla. För att de valde liksom vilka som skulle kunna vara anpassade till den här tjänsten. Och det kunde man inte se utanpå. Och även också att behovet av stöd förändras under cancerförloppet, som du sa, Camilla. Att vi behöver vara beredda på det. Och de här långsiktiga konsekvenserna. Så vi har ju faktiskt ett projekt, eller som du kommer att gå vidare på, där man tittar på mer de här psykosociala konsekvenserna och sexuell hälsa, som ju faktiskt kom långt senare. Så om man ska tänka all det här arbetet med att inkludera patienter, att ta med personal i utvecklingen, att försöka anpassa till verksamheten och sen att få det här att flyga, så kan man alltså få en väl utvecklad tjänst som funkar bra och som är lätt att hantera. Men för att sen få det att bli inpassat i verksamheten så behövs det helt andra insatser och en implementeringsplan. Så det tror jag ni alla som sitter här vet om, men jag vill ändå trycka på det. Och personalens förutsättningar då att kunna arbeta personcentrerat och lyssna på patienten och ge det här anpassade stödet, det är ju A och O i möjligheten att få en sån här tjänst implementerad. Ja, och kan man hitta en tjänst som fungerar och ha den i verktygslådan och när man gör strukturerade behovsbedömningar i cancerrehabiliteringen, att ja, men nu kan det funka med den här tjänsten, den kan vi erbjuda här och anpassa det utifrån personens problem. Precis, det var det absolut. Det var mycket ärre. Så är ju det drömmen liksom. Ja. Och du har inte berättat att du själv är uroterapeut. Ja. Du sitter där och möter patienterna. Så att det är ju en guldvärt att du har varit med på den här resan. Så vårt ta hembudskap är väl det här. Att involvera användare i design och utveckling. Det är ju en utmaning i sig. Men förutom att kartlägga användarbehoven och att skapa anpassningsbara och personliga tjänster, vilket man oftast använder deltagarorienterad design till, så behöver man också fokusera på komplexiteten i att förbättra arbetsprocesserna i vården så att vården kan jobba personcentrerat. För att det är det vi har märkt är det som är eftersatt nu.
Och så där lite publikationer från projektet. Ja. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Spännande projekt att få höra mer om kanske senare. Vi öppnar upp för frågor från er som är här idag. Om det är någon som har en fråga. Annars så kan jag börja med en fråga. Och jag tänkte på det här. Vad tror ni är viktigast när det gäller liksom att implementera digitala verktyg i vården? Vad har ni för erfarenheter eller så? Mm. Eller vad säger ni skulle vara de största utmaningarna? Ja, jag börjar du. Ja, men det gäller ju att hitta verktyg som både patienten och personalen ser vinster med. Så att båda parter, om man nu säger att det är två parter, vill jobba och se fördelarna med det. Ja, och det här verktyget som vi har jobbat med har ju handlat om just interaktion mellan personal och patient, att man kan göra det. Och då behöver det ju vara så att man inte får en extra arbetsbörda, utan snarare att det blir smidigare. Mm. Och vad det gäller e-hälsotjänster idag, 1177 också, du måste knappa in dig på en annan plattform, bara det är ett hinder. Mm. Så sådana hinder måste ju också bort, så att man kan göra det här på ett smidigt sätt. Eller vad säger ni som gör det här? Precis. Och att man integrerar det i de arbetsprocesser som man redan har. Mm. Har vi någon fråga ute i? Här har vi en. Tack för en fin presentation. Jag blir bara lite nyfiken på då, vilka tror ni skulle kunna ha mest nytta av? Vi vet att det är många som har svårt med att använda ett e-stöd, men vi kanske kan identifiera några ändå som verkligen skulle klara av det här ganska bra själv. På egen hand. Har ni någon tanke kring det? Mm. Jättebra fråga. Och jättesvårt att svara på. För vi har ju inte sett några liksom mönster i vilka som har använt e-hälsotjänsten mest. Och de som inte har loggat in alls. Det har inte med ålder att göra. Eller så. Nej, nu har ju alla varit med i våran studie. Så kön kan vi inte titta på. Men, men åldersmässigt har vi inte sett något. Och inte med någon social status eller inkomst eller så. Nej, och jag har också jobbat med egen monitorering i andra sjukdomar. Och jag tror det ligger i att man upplever en nytta med det. Att det är den största nyckeln. Man måste uppleva att det här fyller ett behov. Och då kan man, precis som vi har hört innan, också känna en trygghet. Att det är någon där borta som ser mina värden. Det finns någon jag kan ta kontakt med väldigt snabbt. Jag har en snabb väg in till vården. Och då i de här fallen har det varit utsatta människor som är väldigt gravt sjuka i hjärtsvikt och så här. Och då har de upplevt en trygghet att de har den här direktingången. Men våra patienter, tror jag många beskrev också i intervjuerna, att ja, men efter en månad så visste jag hur man gjorde det här. Och då behöver jag inte hålla på och knappa in det på tjänsten. Så att det beror ju också på det, att man lärde sig och sen så behövdes den inte längre. Så därför också vi följde så lång tid för att se ungefär hur länge behöver man ha en sån här tjänst. Mm. Men det vi såg var ju att det behövde in andra saker då som kunde stötta upp. Mm. Och de andra sakerna, det är det ni jobbar vidare med nu då? Ja, delvis det. Ja. Har vi någon mer fråga? Annars så kan jag ta en. Eller har du en fråga? Nej? Jag vill bara säga otroligt imponerande av det gedigna arbetet som ni har gjort och som ni fortsätter göra. För det är ju jättemycket jobb som ligger bakom de här e-tjänsterna. Och jag skulle bara vilja sända med det att man måste ha evidensbaserade tjänster. För även om det är liksom e-hälsa och stöd i sexuell rehabilitering som vi håller på med nu, så är det ju aktiv behandling. Och vi skulle ju aldrig ordinera behandling utan att ha evidens. Det kan vi inte ha här heller. Så att vi måste ha forskning. Mm. Så tack för det, Cancerfonden. Ja. Vad bra. Mm. Tack så jättemycket. Tack, tack. Får du också den. Varsågod.
Jag tänkte bara informera att innan vi går vidare att det finns också en liten broschyr som berättar lite mer om alla talare. För vi är ju ganska korta i vår presentation, men det finns lite mer utförligt och den är också nedladdningsbar om man vill läsa mer om de som är här idag. Nu har det blivit dags för Ida Goliath som är sjuksköterska och docent och även utredare vid Stiftelsen Stockholms läns äldrecentrum. Och du ska presentera, det behöver finnas kompetens, motivation och förutsättningar att införa nya forskningsbaserade arbetssätt i praktiken. Mm. Och vi kommer få höra Ida berätta om pågående forskning kring implementering av ett tidigt palliativt förhållningssätt på särskilda boenden. Varmt välkommen Ida. Tack så hemskt mycket. Och tack för att jag får komma hit och prata om de här sakerna. För nu ska vi in i äldreområdet. Men min kliniska bakgrund den har jag från intensivvård och specialiserad palliativ hemsjukvård. Jag tänker att lite om Äldrecentrum, det är en forsknings- och utvecklingsenhet som är inriktad på äldrefrågor och finansieras av region och kommun. Och idag så ska jag då som sagt prata om kompetens, motivation och förutsättningar att införa nya forskningsbaserade arbetssätt. Och jag ska göra det utifrån min pågående forskning om att införa det här tidiga palliativa förhållningssättet på särskilda boenden. Men innan jag gör det så tänkte jag skulle prata om en modell. För när man pratar om implementering så handlar det ju egentligen om att man pratar om att man ska förändra beteenden i praktiken. Att få chefer, kollegor, medarbetare att börja göra på ett nytt sätt för att få ett annat resultat. Och det här är en schematisk skiss över COMB-modellen. COMB står för Capability, Opportunity, Motivation and Behavior. Det vill säga kompetens, motivation och möjlighet. Och de här faktorerna påverkar våra möjligheter att förändra våra beteenden. Så om vi tittar på dem en bit i taget så handlar ju kompetens om vår fysiska, psykiska förmåga att genomföra ett beteende. Det vill säga att jag vet vad jag ska göra och jag har kunskapen och förmågan att göra det. Och när man tittar på motivation så kan det ju definieras som all tankeverksamhet som stärker och styr vårt beteende mot ett visst mål. Och det innefattar dels de medvetna beslutsprocesserna men också de mera automatiska delarna, känslor, vanor. Men det handlar om att om jag tänker och tror att det här beteendet ska leda till någonting som är bra, till exempel för mig eller för någon annan, så stärker det min motivation. Men om det är krångligt, då minskar min motivation att genomföra beteendet. Möjligheter. Det handlar både om faktorer utanför individen, det vill säga till exempel vår sociala miljö. Vad som uppskattas på vår arbetsplats. Vad som är prioriterat i organisationen. Och också möjligheterna att utföra ett visst beteende. Och den fysiska miljön handlar om mer konkreta saker, som om det finns tillräckliga resurser. Men också om återkoppling, det vill säga om jag får möjlighet att få reda på om jag gör rätt eller behöver ändra på någonting. Så de här delarna i modellen, de kan ju benämnas också som veta, vilja, kunna. Och de påverkar varandra. Så om jag har en ökad kompetens så kan det leda till en ökad motivation. Och genom att genomföra beteendena så kan vår kompetens öka som ger möjligheter att utföra det här beteendet. Så den här modellen kan man ha till stöd för att förstå mer om implementering och planera implementering. Och jag tänker att ni ska ha den i bakhuvudet nu när jag ska gå in och prata om min forskning och döden. Och om vi bara tar några siffror. Så det dör ju cirka 1% av befolkningen. 2020 var ett undantag. 80% dör en så kallad förväntad död. Och vi dör gamla. Över 75. Och om vi tittar här så dör ungefär lika många på ett vård- och omsorgsboende som på sjukhus.
Men man kan ju fundera på när är livets slut? Och det kan ju ha olika betydelser för olika människor. För livets slut kan ju ses som en kort period. De sista veckorna, dagarna eller timmarna i någons liv när någon är aktivt döende. Men i den forskning som vi gör så ser vi livets slut som en längre period. Månader och år. Där hade vi den. Jag ligger en efter. Så när vi pratar om vård i livets slut, då tänker vi, lutar vi oss på Izumis definition som säger att det är vård som ges under en längre period då en person närmar sig döden på grund av ålder, skörhet och eller sjukdom. Och under den här perioden så kan man ju ha stor nytta av ett palliativt förhållningssätt. Och man kan prata om ett palliativt förhållningssätt som en mänsklig rättighet, en folkhälsofråga, en rättvisefråga. Att vi har rätt till det oavsett diagnos, ålder, vårdform eller förväntad livslängd. Och precis som Annette var inne på tidigare, det bygger på en öppen kommunikation om döende, död och önskemål och prioriteringar inför vård i livets sista tid. Men trots att forskning visar att ett tidigt palliativt förhållningssätt minskar lidande så ges palliativ vård ofta för sent. Om vi går in och tittar på hur Sverige står sig internationellt. Jag har utgått från de här två rapporterna från Vårdanalys så vet vi att vi är ganska dåliga. 2017 hade 5% en nedskriven plan om vilka behandlingar de vill ha eller inte vill ha i livets slutskede. Och jämfört med 2017 så säger man 2022 att det är en lägre andel patienter som idag svarar att de ofta eller alltid blir involverade i beslut som rör deras vård. Så det här är ett utpekat utvecklingsområde. Och det här är inte okänt. Så om man tittar på det nya personcentrerade palliativet och sammanhållna vårdförloppet för palliativ vård, så säger man där att man ska tidigt identifiera palliativa vårdbehov och erbjuda strukturerat omhändertagande. Och man trycker också på att man ska prata om vad som är viktigt för patienter och närstående. Och man ser särskilt behov av utveckling av samtal och vårdplaner till patienter. Det här vårdförloppet är ju inte implementerat än, utan det här är ju någonting som vi alla kommer att möta på ett eller annat sätt och behöva hantera. Den forskning som jag gör, den bygger på omfattande internationell forskning om något som heter Advanced Care Planning. Det är en formaliserad process för att identifiera, kommunicera och dokumentera värderingar och prioriteringar inför vård i livets slut. Vi kallar det förberedande samtal. Det har vi kommit fram till med hjälp av den personal som vi har samarbetat med. Och vi gör det här för att stärka självbestämmande, involvera och förbereda boende och anhöriga. Och tittar man i den här internationella forskningen så säger man det att ja, men den här typen av samtal stärker de som närmar sig döden och deras familjer, bidrar till ökad livskvalitet, minskar oönskade behandlingar och inläggningar på sjukhus, ger också personal en ökad tillfredsställelse med den vård de ger. Och det här låter ju bra, men när man pratar med personal, och det finns också i forskning, så ser man att nej, men det man är osäker på hur man ska göra. På vilket sätt ska man ha de här samtalen? Hur kan man få till dem? Så då har vi tittat lite grann på det här med kompetens för kommunikation i om livets sista tid. Och kompetens i sig är ju ett komplext fenomen som är påverkat av många saker. Har vi tagit upp kunskap, attityder, upplevelser, färdigheter, etik, värderingar och sammanhang. Och när man tittar på kompetens när det gäller livets sista tid och vård i livets sista tid, då har man sett att ett klassiskt inlärning som är baserat på fakta, den är mindre effektiv än om man lägger till ett upplevelsebaserat lärande. Just det. Och
Då har vi, för att få till det här upplevelsebaserande lärandet, i vårt projekt använt oss av en samtalsverktyg som heter Döbra-kortleken. Hur många här inne har stött på den? Många. Roligt. Okej, då kommer en del kännas igen här. Och det verktyget är ett... en kortlek som består av 37 kort med påståenden om vad som kan vara betydelsefullt i livets sista tid. Det är fysiska, psykiska, sociala, existentiella aspekter. Det finns också två kort där man kan lägga till alternativ som inte täcks av de här 37 påståendena. Och i vår forskning så har vi använt den här kortleken, vi har studerat den, vi har testat den i äldreomsorg, och kort kan man säga, jo, säger personalen, det här fungerar bra. Boende och anhöriga tar emot den väl. Men vi har också utöver att tagit fram de här vetenskapliga publikationerna tagit fram andra produkter. Och med på den här bilden så finns en guide som vi har tagit fram tillsammans med personal om hur man kan föra såna här samtal. Och det är också en bild på en dokumentärfilm. Jag kommer in på den sen. Så det vi gör det är att vi använder en metod som kallas deltagande aktionsforskning. Och det betyder att vi både initierar och studerar förändringar och förändringsprocesser. Vi har jobbat på 5 olika boenden. Där har vi utbildat ungefär 40 stycken samtalsledare. De har vanligen varit undersköterskor. Och vi gör också andra saker. Vi intervjuar boende och anhöriga. Och vi skickar ut enkäter till de här 5 boendena. Och till ytterligare 3. Men vad säger då boende om att delta? Jag ska ge ett exempel. Den här är en 82-årig kvinna. Hon säger så här. Jag hade tänkt att samtal om vård i livets sista tid var någonting som ingår i äldreomsorg. Ja, och jag tänkte faktiskt att samtalet var intressant. För jag fick lära mig om andra delar i livet. En personal som har genomfört samtal säger så här. Det här var en sjuksköterska. Hon var väldigt lugn och berättade väldigt bra saker. Jag tyckte att man efter man hade lagt korten så kom man en känsla av att man kom varandra närmre. Och det känns som om jag skulle vårda henne palliativt så känns det som hon skulle ha mer förtroende för mig. Och en närstående som har haft ett samtal med en undersköterska säger så här. Alltså, de känslor det väckte är att här är personal som bryr sig. Alltså, här vet man att döden kommer. Hon kommer inte att bli bättre, hon kommer inte komma därifrån utan det enda utvägen. Och att de bryr sig om henne, de bryr sig och gör det bästa för henne, det tycker jag känns tryggt. Så när vi tittade på vad som motiverar personalen att hålla sådana här samtal så säger de att det är främst den här tryggheten. Det ger dem trygghet, det ger boende och närstående trygghet. Det ger mer kunskap och förståelse och också den här känslan av att göra rätt. Och de ser att det blir bättre relationer mellan de som har samtalen. Och tillsammans så tror de att det här kan ge en bättre personcentrerad vård och en högre vårdkvalitet. Och parallellt med att vi var ute och jobbade med personal och boende och anhöriga så spreds de här verktygen till alla 141 särskilda boenden i Stockholms stad. En av samtalsledarna fick i uppdrag att implementera det här arbetssättet i hela den stadsdelen, det vill säga ytterligare särbon och också i hemtjänst. Ytterligare 300 samtalsledare har utbildats, inte av oss utan av andra. De har utbildat i lång grad varandra och de har också använt de här verktygen som finns. Det kom också under en period 10-tal nyhetsartiklar. Så projektet fick mycket uppmärksamhet. Och vi har genom ett samarbete med en dokumentärfilmare och en filmvetare tagit fram en 12 minuter lång dokumentärfilm som visar autentiska samtal. Den rekommenderar jag om ni inte har sett den. Så, för att knyta ihop säcken. Implementering handlar om att förändra beteenden. Om man tittar på det här kompetens så har vi stöttat upplevelsebaserat lärande och kompetensutveckling. Och när det gäller motivation så hör vi tydligt att det får personalen genom de samtal de genomför.
De får ett omedelbart kvitto på att de gör någonting bra för andra. Att det, vinsten är väldigt tydlig. Och cheferna har, för att prata om möjligheter, överlag prioriterat det här beteendeförändringen och implementeringen. Och de har givit förutsättningar och de har efterfrågat resultaten, vilket jag tror är väldigt viktigt. Tack! Tack så jättemycket. Tack. Vi kommer att återkomma till ditt ämne. Ja. Men du får lämna boken. Ja, varsågod. Tack så jättemycket. Som sagt, implementering är ju ett jättestort arbete som också kommer med forskning. Och vi kommer att komma tillbaka till det senare eftermiddag. Men nu är det dags för lite fika igen. Jag tror att vi behöver svara på 3 viktiga frågor, Pernilla. Och det är frågor som har kommit upp här idag som känns viktiga. Och det första är nej. Vi kände inte varandra innan. Nej. Tack Cancerfonden för en ny kompis. Ja, tack. Den andra frågan är ja, vi har dresskodat oss och bestämt vad vi ska ha på oss. Och det tredje svaret är nej, Cancerfonden har inte sponsrat våra kläder. Nu får vi gå till fika. Ja, tack. Ja, men klockan är 3, hörni. Så välkommen tillbaks efter fikat. Hoppas ni har haft trevligt igen. Det lät så i alla fall. Vi har flera intressanta programpunkter kvar. Tror det eller ej, det har varit så fantastiskt hittills. Men vi har mycket fantastiskt kvar. Så vi går direkt vidare med en presentation om socioekonomiska konsekvenser i vuxenlivet bland barncanceröverlevare. Och det är Hanna Mogensen som är sjuksköterska och postdoktor som ska prata. Och överlevnaden i barncancer har ju förbättrats oerhört de senaste decennierna. Men effekterna utav behandlingen, de kan påverka de drabbade även i vuxenlivet. Och vad är det då som gör att effekter kvarstår så länge? Det är något av vad vi ska få höra om nu. Välkommen! Tack så mycket! Först vill jag bara säga tack. Det är så himla spännande att vara här. Och det är så himla spännande och givande att få all den här inspirationen från alla som har pratat. Och alla som är här och pratar. Vi har pratat med under lunchen och pauserna. Så jag ska prata om socioekonomiska konsekvenser i vuxenlivet bland barncanceröverlevare. Och jag ska prata om hur går det i skolan, hur får man jobb, är inkomstmönsterna jämförbara mellan de som haft cancer som barn och andra jämnåriga. För nu har vi pratat mycket om cancerprocessen, men vi har ju en hög överlevnad och man ska ju göra någonting annat än att bara överleva. Jag tänkte dock bara börja med att presentera mig själv och vad som har gjort att jag är här idag. Jag jobbade kliniskt som sjuksköterska på onkologen i Uppsala efter min sjuksköterskeexamen. Och jag trivdes jättebra där. Men jag funderade ganska mycket på så här, varför gör vi på ett sätt i Uppsala och på ett annat sätt i Stockholm? Och kan vi inte jämföra, borde vi inte ha riktlinjer för hur vi gör det här? Och så gick jag en kurs i palliativ vård där man bland annat fick gå på Annettes disputation. Och sen så började jag intressera mig och så upptäckte jag att man kunde läsa epidemiologi som sjuksköterska. Och så gjorde jag det. Och så fortsatte jag med det. Och så har jag doktorerat inom epidemiologi nu vid Karolinska institutet. Och så fick jag en sån här tjusig doktorshatt för 1,5 år sedan. Och nu jobbar jag som postdoc i Uppsala igen. I en forskargrupp som är nära knuten till onkologen där jag tidigare har jobbat kliniskt. Men tillbaka till det här ämnet då. Som Pernilla sa så har överlevnaden ökat väldigt mycket i barncancer de senaste decennierna. Den här grafen visar nya fall av barncancer i Sverige. Och det är ungefär 250-300 barn i Sverige varje år som drabbas av cancer. Och de största och vanligaste diagnoserna är akut lymfatisk leukemi, ALL, och hjärntumörer. Och som utgör här de röda och gröna fälten. Och sen har jag satt ihop de andra
cancerformerna tillsammans här i blått. Och den här kurvan älskar alla som jobbar med barncancer visa. Och den är ju fantastisk. Den visar hur överlevnaden har utvecklats sedan 1950-talet till idag. På 50-talet hade vi en överlevnad på 15%. Och idag har vi en överlevnad på över 85%. Och detta betyder också att vi har en ökande grupp i samhället som har upplevt cancer, som har haft cancer som barn. Och man har beräknat att det finns ungefär 11 000 personer i Sverige som har haft cancer som barn. Och deras medianålder är ungefär 30 år. De utgör också ungefär 0,1% av Nordens befolkning. Så det är inte en helt obetydlig grupp vi har i samhället. Och av de här, av sin tumör, av de behandlingar vi har gett, så får man, många får sena komplikationer. Och det gör att vi möter de här individerna i vården på många olika ställen utanför barncancercentern. Och sen 2016 så finns det ett vårdprogram för uppföljning, långtidsuppföljning efter barncancer. Och det finns uppföljningsmottagningar för vuxna på alla våra, i alla våra 6 sjukvårdsregioner. I Uppsala är den knuten till vuxenonkologen, och jag tror att det är på liknande sätt i andra regioner. Och på grund av de här sena komplikationerna så träffar vi inte bara de här individerna här, utan även i inneliggande vård, i andra specialiteter och på vårdcentraler. Och det finns väldigt mycket dokumenterat om vilka somatiska seneffekter man kan drabbas av. Det finns, man kan få hjärtpåverkan, påverkan på fertiliteten, hormonpåverkan. Och man har en ökad risk för andra sekundära cancer, där vi också träffar dem inom onkologen. Det är också något vanligare att vårdas för psykisk sjukdom senare i livet om man har haft cancer som barn än andra jämnåriga. Men andra aspekter då, socioekonomiska aspekter, utbildning, arbete. Ja, de aspekterna har man inte beaktat lika mycket tidigare. Och Barncancerfonden släppte 2022 en rapport som heter Men sen då? En forskningsöversikt om barncanceröverlevares livsvillkor i en fragmenterad välfärd. Och där tog man upp barncanceröverlevares kontakt med arbetsmarknaden och vilka svårigheter man kan ha i kontakt med socialförsäkringen. Och så belyste man att det behövs mer forskning på detta område. Att den medicinska dominansen, vi kan inte sluta med medicinsk forskning kring det här, men vi måste utöka den också, för det finns andra aspekter vi också måste ta upp. Och jag tror att den här forskningen är väldigt viktig för att vi ska, dels för att vi ska veta vad vi behöver lägga för stöd, vad behövs för rehabiliteringsinsatser, och också för att det ska allokeras resurser till den här typen av uppföljning. Men så hur påverkas då utbildning och sysselsättning och inkomst av att ha haft en cancerdiagnos som barn? Vilka riskgrupper finns det? Och ja, det kan vara lite svårt att undersöka det här. För att vi i vården får kontakt med dem som har någon typ av svårigheter. Så att när man jobbar inom vården finns det ju en risk att man ibland får en bild av att alla har stora problem. Och om man använder något annat tillvägagångssätt, om man till exempel gör en enkätundersökning och så annonserar man i sociala medier, då får man ofta kontakt med dem som har det ganska lätt för sig. Så de svarar i en större utsträckning. Eller så svarar de som har det här specifika problemet du frågar efter. Har du problem med det här? Då svarar alla de som har det. Och så får man en bild av att alla har just det här problemet. Och då har vi i Sverige och de nordiska länderna populations- och hälsoregister som man kan använda i sin forskning. Och som är en ganska unik källa och som inte har använt så mycket i omvårdnadsforskningen tidigare. Och i de här registerna registreras när vi söker vård, när vi hämtar ut medicin på recept från apoteket. Det finns också register där man varje år kan se vilken utbildningsnivå man har, vad man har för sysselsättning.
Och om man använder de här registren i forskning så betyder det att man kan inkludera alla som har haft cancer, till exempel som barn, utan att det blir någon selektion. Så att i den här frågeställningen är det en väldigt styrka. För det kräver inget aktivt deltagande i studien. Så jag tänkte berätta lite om en sån studie som jag involverade i som heter Salix. Och Salix står för Socioeconomic Consequences in Adult Life After Childhood Cancer in Scandinavia. Och det är en nordisk samarbetsstudie. Så vi inkluderar barn från Danmark, Sverige och Finland. Och har som syfte att undersöka socioekonomiska förhållanden och familjefaktorer bland långtidsöverlevare av barncancer. Samtidigt som man tar de här somatiska och psykiatriska seneffekterna i beaktande. Och hur gör man då det? Ja, först så har vi här. I den här studien så har vi inkluderat 21 000 barn som har, eller överlever efter barncancer. Så man diagnostiseras innan de var 20 år under 1971 och fram till idag. I Sverige är det fram till 2015. Och så har vi följt dem i register i deras unga vuxenliv och sett hur det har gått för dem. Och för att kunna jämföra hur deras skolresultat till exempel eller sysselsättningsgrad har påverkats så har vi även inkluderat två kontrollgrupper. Och då är det ungefär 30 000 syskon till de här barncanceröverlevarna. Och sen är det också 100 000 individer från den övriga totalpopulationen. Och det gör man så här att, eller vi har gjort så här. Att från de nationella cancerregisterna som finns i alla de här tre länderna så identifierar man alla barn som har haft cancer under den här perioden och ser vem som har överlevt 5 år. Och så har vi de här två jämförelsegrupperna. Och så har vi varit intresserade av att få veta vad har de här personerna för somatiska och psykiatriska hälsoeffekter. Så då har vi från registret tagit information om det. Och så har vi också tittat på socioekonomisk information. Och all den informationen bygger på registerinformation. Och tack vare det att vi har ett personnummer i de nordiska länderna så kan man länka tillsammans den här informationen från som handlar om hälsodata, som handlar om din cancer eller dina besök till vården tillsammans med den här informationen om vad du har för utbildning, vilken sysselsättning du har. Och sen så när forskarna får den här informationen så finns det inga personnummer kvar, då får man en kod istället. Så det är inte så, man kan inte gå in och titta på en specifik person. Så vad har vi kommit fram till då? Jag tänkte börja med att berätta om en studie där vi har tittat på utbildningsnivå. Och då har vi tittat på att uppnå gymnasiekompetens framförallt. För det är en väldigt viktig milstolpe i sin fortsatta karriär. För högre studier och för att få jobb. Så då har vi tittat på de här individerna som har haft barncancer. I åldern har vi tittat på dem i åldern 19-25. Och så har vi tittat varje år på andelen som har uppnått gymnasiekompetens. Och så har vi jämfört det mellan barncanceröverlevare, syskon och den här jämförelsegruppen från den totalpopulationen. Och då kan man se att individer som har haft cancer som barn, de uppgör gymnasiekompetens något senare än sina jämnåriga kompisar. Men vid 25 års ålder har nästan alla hunnit ifatt. Dock finns det riskgrupper. Det finns en liten skillnad fortfarande vid 25 år. Och då, det drivs framför allt av riskgrupperna. Och det är de som har haft en senast tumör eller en hjärntumör. Och individer som har vårdats inneliggande för psykiatriska sjukdomar eller i specialistvård. Det är en ganska liten grupp, men en skör grupp som man ser har också andra konsekvenser i livet. Och det som är positivt i den här studien är att skillnaderna är mindre för de barnen eller de unga vuxna som har behandlats under de senaste decennierna jämfört med på 70- och 80-talet när vi gav en helt annan typ av behandling. Men det är viktigt att undersöka. Man kan tänka att varför tittar vi på sådär historiska behandlingar? Men det är viktigt att
den gruppen finns i samhället. Vi har behandlat dem och de har överlevt och de är i samhället. Så därför måste vi inkludera och titta på även deras seneffekter. Sen gick vi vidare och tittade på hur det går med sysselsättning och arbetslöshet. Och då tittade vi åldern 30-50 år. Igen på de här barncanceröverlevarna, syskonen i jämförelsegruppen. Och så tittade vi på andelen i sysselsättning och andelen som var arbetslösa. Och sen så delade vi upp arbetslöshet i arbetslöshet av hälsorelaterade skäl. Och det var om man inte hade någon anställning och sen så hade man också någon typ av rehabiliteringsersättning eller sjukersättning. Och sen arbetslöshet av andra skäl. Och då såg man, som man ser i den här kurvan, att den blåa linjen representerar barncanceröverlevare. Och detta är sysselsättningsgrad. Och då ser man att den totala sysselsättningsgraden är lite lägre för barncanceröverlevare jämfört med den gröna och den röda linjen som är syskonen och jämförelsegruppen. Så det är ungefär 85% bland barncanceröverlevare och 90% i jämförelsegrupperna. Och när vi gick vidare och ville se varför det var så här då, så ser man att skillnaden ligger i den här hälsorelaterade arbetslösheten. Vid 30 års ålder så var det ungefär 10% av barncanceröverlevarna som var arbetslösa av hälsorelaterade skäl. Och det var ungefär dubbelt så vanligt som i jämförelsegrupperna. Men annan typ av arbetslöshet skiljer sig inte åt alls. Där ser ni att linjerna går helt över varandra. Och detta gällde i alla åldrar mellan 30 och 50. Det ser ganska lika ut, de här kurvorna. Och även här så var riskgrupperna för att vara arbetslös av hälsorelaterade skäl var de individer som igen har haft en senast tumör. Eller de som var diagnostiserade innan 15 års ålder. Sen tittade vi också på om man hade olika typer av arbete i också på e-registerbaserad data. Men där hittar vi inga skillnader mellan grupperna i vilken typ av arbete man har valt. Och i en tredje studie så tittar vi på inkomstnivåer. Och då fokuserar vi på risken för låg inkomst. Eller vi definierar det som risk för fattigdom. Och då finns det ett gemensamt europeiskt mått som är att man är i risk för fattigdom om man har en inkomst som är mindre än 60% av medianinkomsten i ett land. Så det är inget absolut belopp, utan den är olika beroende på tidsperiod och land. Och då följde vi barncanceröverlevare och jämförelseindivider i åldrarna 20-49 år. Och så tittade vi på vad de befann sig i inkomstspektret här. Och då såg vi att av den tiden vi följde dem så spenderade de som haft barncancer 18% av uppföljningstiden i den här låga inkomsten i risk för fattigdom. Medan motsvarande andel i jämförelsegruppen var 16%. Så det är en liten skillnad. Och man såg också att om man hade hamnat i en låg inkomst så var det svårare att ta sig upp ur den inkomstgruppen upp till en högre inkomst om man hade haft cancer som barn. Och det är det som denna figuren visar. Igen så är den blåa linjen barncanceröverlevare. Och den röda streckade linjen i jämförelsegruppen. Och vad figuren visar är om man är i en låg inkomstgrupp, hur troligt är det att man tar sig upp till en högre inkomst igen? Och då är det mindre troligt bland barncanceröverlevare. Så vad kan man dra för slutsatser av det här då? Jo, barncanceröverlevare kan möta socioekonomiska svårigheter i vuxenlivet med avseende på utbildning, sysselsättning och inkomst. Dock visar vi att skillnaderna med jämnåriga är ganska små. Det betyder dock att man behöver ge extra stöd till vissa utsatta grupper. Och de här resultaten är också viktiga för att uppmärksamma att
de här aspekterna behöver vara med i uppföljningen, långtidsuppföljningen av barncanceröverlevare. Och det har också uppmärksammats i internationella riktlinjer. Och jag tror också att resultaten är viktiga för att veta för de barnen som behandlas idag. För att veta hur framtiden ser ut för de allra flesta kan ge ett visst lugn i vad man har att vänta sig. Även om vi inte kan säga att barnen som behandlas idag kommer att uppleva det här. Vi ligger hela tiden lite efter. Men och framtida forskning måste utvisa det. Och vi kommer gå vidare med att titta på tonåringar och unga vuxna. De får en cancerdiagnos i en väldigt känslig period i livet. Man har kanske precis påbörjat en utbildning, påbörjat en karriär. Vad händer då? Och det är det min postdoc i Uppsala handlar om. Och den finansieras från Cancerfonden i ett sånt här fellowship i vårdforskning som jag tror de ska prata lite om senare. Det var allt jag ville säga. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Det öppnas upp för möjlighet att ställa frågor i väntan på att en mikrofon flyttas runt. Så tänkte jag, du har ju använt en annan typ av ansats egentligen med att använda register i din forskning. Vad har du för... Har du några så här tips och så om vi har deltagare här som tänker att är det här någonting jag skulle kunna använda mig av för mina frågeställningar? Men jag tänker att det finns en guldgruva som vi inte riktigt, eller jag upplever att vi inte i omvårdnadsforskningen riktigt har tänkt på att den finns som ett kanske ett komplement till det jag, den enkät eller intervjustudie jag gör. Om man får ett större liksom större perspektiv. Det finns väldigt mycket data insamlad. Jag har använt lite kvalitetsregister för cancer har vi också. Där det finns jättemycket information vi redan har frågat om och samlat in. Så jag tror att det finns mycket när man börjar titta på det och ta kontakt med någon som har gjort någonting. Eller, ja, så tror jag att det finns mycket man kan göra mer där. Mm. Har vi någon hand uppsträckt? Jag tänkte annars fråga... Ja, medan micken går iväg så tänkte jag, då kan jag fråga dig. Jag tänker på det här, har det någon betydelse vilken typ av behandling man har fått som barn? Du har ju tagit upp olika diagnoser, men om man har fått kirurgisk behandling eller strålbehandling eller så, har ni sett något sånt i era resultat? Och det påverkar ju jättemycket, det vet vi från tidigare forskning. Att har du fått strålning mot hjärnan, alltså då kanske du... Antingen har du din tumör där, men... Tidigare på 70-80-talet gav vi också hjärnbestrålning åt leukemipatienter. Och då ser vi att det påverkar negativt. Det är ju det negativa med att använda sådana här stora registerstudier. Att det finns ju inte sådana här detaljerade. Vi kan inte titta på den cytton jämfört med den. Så vi vet inte. Detta blir på något sätt ett helikopterperspektiv. Och så får man gå vidare med mer specifika frågeställningar om... Den eller den behandlingen påverkar mer eller mindre. Mm. Tack. Så, varsågod. Ja, hej. Jag skulle vilja fråga dig om den här syskonkompressionen du har gjort, eller analysen. Mm. För att det, alltså, när ni tittar på familjefaktorer, såg ni att det var stora skillnader emellan... Ja, det är väl därför lite man gör en syskonskillnad. Ja, förklara lite mer då, om det. Ja, och syskonskillnader... Jämförelsen med syskon gör man ju mycket för att vi vet att familjens socioekonomiska bakgrund är ju extremt viktig för ens individens socioekonomiska framtid. Vi vet att föräldrarnas utbildning har en jättestor påverkan. Om du jämför syskon så tar du på något sätt bort den faktorn. Medan man också vet att syskon till cancerpatienter kan påverkas negativt av att ha ett syskon som har cancer. Och det kan vi inte... Vi har inga kontrollpersoner till syskonen i denna studien. Så att syskonen är här i en jämförelsegrupp. Medan det hade varit superintressant att gå vidare och titta vad händer med syskonen. Så man ser ju skillnaden mellan syskonen och cancerpatienterna.
Men ibland ser man också skillnader mot kontrollpopulationen. Men då är inte, i den här studien är den inte designad för att titta på syskonen specifikt. Så jämförelsegruppen är inte vald utifrån syskonen. Så att man behöver göra en andra studie för det. Men det är en jättespännande frågeställning. Jag hade en fråga där nere. Ja, hallå. Jag funderar på unga pojkar som får cancerdiagnoser innan de är könsmogna. Mm. Om man kan se, ja, då kommer ju de vara sterila. Och ser man att de är då för större risk för psykisk ohälsa, eller hur fångar man in de här? Jättebra fråga. Så specifikt kan jag faktiskt inte svara så här. Nej. Men man har inte sett något, för där finns det ju något livslångt levande för dem. Verkligen, där har man ju en seneffekt som verkligen sitter i livet. Men jag vet faktiskt inte om man kan specifikt utröna den gruppen som är känslig för de här utfallen. Nej. Så jag vet väl inte. Nej. Tack. Har du någon fråga? Du har varit inne lite på det här, när jag tänkte fråga vad du tänkt, vad det liksom finns för nackdelar med registerforskning. Eller vilka... Men jag tycker... Ja, vad finns det för luckor liksom? Men du har ju, dels har du redan pratat om det. Ja. Men så att jag funderade på om du kan utveckla det lite. Jag tycker att den här dagen har lite visat vilket otroligt spann det finns i vilken typ av forskning man gör och vilka olika frågeställningar vi kan svara på. Registerforskning har ju, ja, men de här stora nummerna, det är 20 000 inkluderade, och vi kan titta över långa tidsperioder och alla inkluderade. Men vi vet ju inte den specifika behandlingen, vi vet inte patientens upplevelse av det. Det svarar ju på en övergripande fråga, medan ni inte svarar på den detaljerade frågan, hur upplever du det här? Där vi behöver andra metoder. Så jag tycker det har visat en väldigt fin bredd på hur vi från, som så fint, triangulerar information för att få svar på flera forskningsfrågor som är viktiga. Verkligen, tack. Tack så jättemycket. Ska du också få en liten bok? Varsågod. Ja, och för att kunna genomföra så här framgångsrik forskning som vi har hört om idag, så behövs ju någonting väldigt, väldigt viktigt. Och det är ju forskningspengar. För forskning kostar. Och då är det därför väldigt stort värde för oss att vi har Anina Gran, som är enhetschef för forskningsfinansiering på Cancerfonden, med oss här på plats. Och vi ska också få lyssna på Cancerfondens ordförande i forskningsnämnden, professor Malin Sund. Och hon kommer vara med på länk, så vi ska se om vi kan ringa upp henne. Så jag lämnar över ordet så länge till dig. Varsågod. Ja, hoppas. Och där har vi Malin. Hej Malin. Vi ska dela på den här presentationen, så att jag hoppas att det går bra nu. Ja, Malin, välkommen. Varsågod och börja. Tack så mycket. Och hör ni mig? Ja. Vad bra. Ska vi se om vi får fram vår presentation. Ja, men jättekul att kunna vara med så här via länk. Och tyvärr kunde inte jag vara med där live på grund av ett annat möte som jag steppade ur. Bara för att hälsa på er. Och då ska vi berätta lite om forskningsfinansiering. Och mycket bygger ju på Cancerfondens strategi. Och här är våra mål som vi har ställt. Ganska avancerade mål för 2030. Och det handlar om att förebygga, upptäcka tidigt, bota fler och leva väl. Och där kanske ni har hört under dagen redan. Vad vill vi egentligen uppnå? Och då tänker vi så här, att vi skulle vilja minska de här påverkbara cancerfallen med 30%. Vi vill väldigt gärna upptäcka cancern tidigare, så att en tredjedel av all cancer ska upptäckas i ett tidigare stadium som skulle kunna få en effekt på behandlingen och utfallen. Vi vill kunna bota fler, och då tänker vi att 80% ska överleva sin cancerdiagnos.
Det försöker vi, hoppas vi kunna uppnå, och att man ska leva väl. Och det här handlar både våra patienter som lever med en icke-botbar cancer, det vill säga lever med spridd cancer, och de som har botat från sin cancer, att alla ska ha en bra livskvalitet efter sin cancersjukdom. Kan vi ta nästa? Och hur jobbar vi med det här? Vem är vi då som, i organisationen? Som, och tänkte jag, det kanske kan vara bra att veta hur det här är uppbyggt. Och då finns det ett huvudmannamöte och så finns det en styrelse för Cancerfonden. Och där har vi ordförande Göran Hägglund, som ni kanske känner igen från andra sammanhang. Och så har vi kansli med generalsekreterare där Ulrika Århed Kågström är chef. Och då har vi forskningsnämnden som kanske är lite där vid sidan om, som då är den del av organisationen som delar ut mycket av pengarna som de övriga samlar in, om vi ska förenkla det. Och där är jag ordförande. Tar vi nästa. Och jag är då ordförande för någonting som heter forskningsnämnden, och den består då av 22 ledamöter från olika lärosäten i Sverige och också från lite annan representation. Och vi har då på ett sätt under oss 10 prioriteringskommittéer, och det är där som själva bedömningen av de projektansökningar sker som forskare skickar in till oss. Vi har också 6 bedömningsgrupper för tjänster, för som ni vet så, och som Anina kommer att komma in på, så delar vi ut forskningsmedel både till projekt men också till olika tjänstekonstruktioner. Och de flesta av våra bedömare i de här grupperna är då från Sverige. Det finns enstaka grupper som har vissa utländska bedömare också, men vi har då en helt utländsk bedömargrupp för de här särskilda satsningarna som vi har, och i år har vi ju haft en satsning på kliniska studier som vi har suttit och haft en sån här granskningsgruppsmöte bara i måndags kring, och där har vi haft helt utländska bedömare då, framförallt från de övriga nordiska länderna men också från andra europeiska länder. Så kan vi ta nästa. Och vad har vi för strategi då för vår forskningsfinansiering? Då kan man tänka sig att det finns liksom 2 huvudspår här, och det allra viktigaste är det som står först där, och det är det här bottom up, och det är egentligen det som är den stora bulken av medlen som vi delar ut, och här är det då idéer som forskarna själva har kommit på och som då man lämnar in ansökan kring. Och de här bedöms i konkurrens då med varandra, och här finns det liksom ingen styrning på något sätt, utan det är helt öppet utifrån forskarens egna intressen, och målsättningen är ju då att finansiera cancerforskning av den allra högsta kvaliteten. En mindre andel av pengarna som vi då delar ut är mera så här top-down approach, och det betyder att vi har haft någon slags styrning i vad vi vill få in. Och här är just de här särskilda satsningarna som vi då har valt att göra genom åren. Och det här är då ett sätt som vi kan försöka stimulera underbeforskade områden. Och det är då oftast ett lite mer väldefinierat område. Och det här är en särskild satsning kan ju inte fortsätta hur länge som helst. Oftast har de här gått i 2 år. Och det kan vara något större anslag. Ibland kan det vara tjänster eller fellowships också kombinerat med det här. Och vi har genom åren haft sådana som är mera organ. Som fokuserade, till exempel har vi haft lungcancer, vi har haft pankreascancer, vi har haft ovarialcancer. Sen har vi haft sådana här utökade stöd där vi har kunnat ge större anslag för lite, om man nu kan säga, vildare idéer som man vill försöka förverkliga. Och det här hade vi under 3 års tid. Och så har vi haft mera områden som strålbehandlingsforskning och som också kring vårdforskning, som ni vet. Så att vi har, det här är olika sätt som vi kan försöka lite trycka på och stimulera och hoppas att vi kan bygga upp en kritisk massa och få mer aktivitet inom ett fält. Och lyckas vi med det här då, det vet vi inte riktigt ännu, men vi ska faktiskt utvärdera de här organbaserade särskilda satsningarna nu i höst och under våren, så vi får någon slags mått på om det här är ett bra sätt att stimulera ett fält.
Och som sagt, de här bedömningarna, då både i de här bottom-up och top-down-approachen, det sker då via peer review i nationell konkurrens. Och det som är, vi sätter högst är ju vetenskaplig kvalitet och forskarens kompetens bidrar ju till här. Och det ska ju givetvis vara cancerrelevant när det är ansökningar som kommer in till oss på cancerfonden. Då tänkte jag lämna över från och med nästa slide till Anina och så hänger jag kvar här och lyssnar. Tack Malin. Då ska jag fortsätta berätta lite om vad vi gör och vad vi finansierar. Den allra största delen av våra pengar, av våra anslag, går till projektanslag. Ungefär 75% av vår årliga budget går till projektanslag. Där kan forskare söka mellan 800 000 och ungefär 2,5 miljoner kronor per år i max 3 år. Och där behöver då den sökande disputerat senast 2 år innan ansökan skickas in. Och precis som Malin var inne på så är det är inga förutbestämda områden just i den här projektsatsningen, utan här har vi den här bottom-up-approachen helt enkelt. Sen har vi även, som Malin nämnde, tjänster. Och det innebär att forskare då kan få pengar till sin lön för att ha möjlighet att forska. Och här ser vi att vi ger mer pengar till juniora forskare helst, för att det är de som har svårare att få loss sin tid till forskning helt enkelt. Men det finns också även till lite mer seniora forskare. Här har vi också uppdelat till exempel till mer klinisk forskning men även grundforskning. Och det var också här som vi har nu igång, eller vi bedömer just nu den här fellowship vårdforskningssatsningen. Och det är då under kategorin tjänster så att vårdforskare kan få mer pengar till att få loss tid helt enkelt till sin forskning. Vi delar även ut lite mindre del av budgeten till att man kan anordna en kongress inom cancerforskning. Vi ger också ut pengar till att forskare kan åka ut och resa för att kunna göra studiebesök i andra länder för att hitta inspiration för att kunna fortsätta sin forskning. Och vi ger också stöd till planeringsgrupper där man till exempel inom ett specifikt forskningsområde kan samla forskare under samma paraply för att kunna dela erfarenheter helt enkelt, och det ser vi som viktigt. Sen har vi det här med våra särskilda utlysningar som vi kör ofta en särskild utlysning i 2 år för att vi vill verkligen boosta de här områdena. De senaste åren så har vi satsat särskilt medel till preventionsforskning och strålbehandlingsforskning. Men nu de senaste 2 åren så har vårdforskning legat verkligen i fokus. Här är ett område som vi ser att vi verkligen vill boosta. I år har vi också då klinisk behandlingsforskning som ett område. Precis som Malin sa så hade vi bedömningsmöte i måndags. Och där hoppas vi kunna dela ut mycket pengar också till lite större projekt. För kliniska studier är dyrt helt enkelt. Och där kan jag med glädje säga också att den här satsningen kommer också fortsätta nästa år. Så att det tycker vi är jättekul. Jag ska också berätta lite om mina kollegor Adam och Lotta som också är här idag. Som jobbar som forskningshandläggare. Och vi har även Johan i teamet som också jobbar med det här. Så det är dem ni möter om ni har frågor om forskning helt enkelt. Ja, sen vill jag särskilt idag lyfta vårdforskningsområdet. Eftersom att vi är också på en konferens om omvårdnad. Det här är ett väldigt viktigt forskningsområde för cancerfonden. Och som Malin berättade så har vi vår nya strategi där vi vill satsa på de här 4 olika benen. Och vi ser att vi tidigare har inte gett lika mycket medel till det här leva välområdet där vårdforskning kommer in. Och det här är någonting vi ser att vi behöver verkligen boosta det området. Som ni ser så går ungefär 4-5% av våra medel till vårdforskning. Men vi får inte heller in så många ansökningar inom det här området. Så det är det där vi måste börja så att vi får in fler forskare helt enkelt. Vi ser att det har varit ett väldigt stort intresse för fellowship vårdforskning. Vi har fått in över 30 ansökningar varje år, nu förra året och i år. Och det tyder på att det finns många forskare där som vill forska och få pengar från oss. Men det är också viktigt med de som bedömer våra ansökningar. Därför att det är viktigt att det är vårdforskare som också bedömer den här typen av ansökningar. För de vet, de kan området. Men där har det tyvärr varit lite svårare att rekrytera till våra bedömningsgrupper. Och där hoppas jag också att vi kan boosta upp så att man ser att det är viktigt det här området.
Det vi också har börjat med, vi började med ett pilotprojekt förra året om involvering av patienter i bedömningen av forskning. Och just i vårdforskningen så är de ju en viktig komponent i när man bedömer ansökningarna. Här vill jag också bara medskicka att ni kan rekommendera patienter så att gå in på vår hemsida för att läsa mer om hur vi involverar patienter i bedömningen. För här vill vi gärna få in fler patienter i bedömningen. Och så kan jag... Sen vill jag också avsluta med att eftersom vi har sett att det har kommit in så många bra ansökningar inom vårdforskningsområdet och det kommer in många ansökningar, så har forskningsnämnden nu beslutat att det kommer bli en permanent satsning inom vårdforskningsområdet. Så den här särskilda satsningen har gått över till en permanent satsning. Och där ser vi att eftersom vi har fått in så många ansökningar så ser vi att det finns ett stort behov. Och därför kommer vi från och med nu sluta kalla det för en särskild satsning och börja kalla det för en permanent satsning. Exakt hur den satsningen kommer se ut har vi inte riktigt landat i, men det blir någon form av fellowship-tjänst, den typen. För där har vi fått feedback från de som har fått anslaget, men också de som vill ha anslaget, att det är just pengar till sin tjänst som man eftersöker i det här området. Ja. Jag tackar så mycket för att ni ville lyssna på mig och läs gärna mer på vår hemsida om våra olika anslag. Tack så jättemycket. Och man kan ju också möta er och prata er här omkring lite senare om man vill. Vi håller hus här så det är bara här av er. Hej då. Ja, hej då. Nu ska vi se, var det din telefon? Ja. Får du den där? Ja, nu känner jag mig nästan lite så här ensam när jag inte har Anette vid min sida. Men den här punkten har jag alldeles för mig själv. Eller inte riktigt. Men vi har ju fått lyssna på jättemånga intressanta och fina forskningsresultat och projekt. Och då är frågan, hur kommer då det här till gagn för våra patienter, våra närstående, till personalen och andra som är berörda av våra forskningsresultat? Och idag så har vi förmånen att ha en panel som jag vill välkomna upp och prata om just det här med implementering. Och jag kommer då att moderera den här sessionen. Och jag välkomnar Ida Goliath, vi hörde från henne tidigare idag. Och sen har vi Annika Wollin som är vårdstrateg på Vårdförbundet. Och Lena Svedberg som är medicinedoktor och chefsjuksköterska i Södertälje på Södertälje sjukhus. Och sen har vi Sofie Jakobsson som är sjuksköterska och universitetslektor i Göteborg. Så. Jag lägger de här så får vi se vem som rycker i dem eller vem jag hänvisar till. Ska vi se, jag ställer mig väl här då. Ska vi se. Och vi hörde ju idag Ida prata om kompetens och motivation och förutsättningar för att implementera nya forskningsbaserade arbetssätt. Och så finns det många studier med kliniskt relevanta resultat som vi har hört om idag. Och en del av dem kanske aldrig kommer patienten till gagn. Och vad säger ni i panelen? Hur skapar vi så att säga de rätta strukturerna och traditionerna för att främja forskning och att resultat sen kan implementeras? Vad säger du, Ida, om vi börjar med dig? De rätta strukturerna. Ja, bra fråga. Vad ska jag börja med? Alltså på något sätt så behöver ju, som många har varit inne på idag, praktiken och forskningen vara närmare varandra. Man behöver efterfråga forskning, man behöver använda forskning och man behöver få möjligheter att faktiskt ta reda på forskning. Och jag tänker att det finns ju också strukturer, det finns utvecklare, det finns närhet till forskning på många och forskare på många ställen. Och att man hittar sätten att använda de resurser som finns där man är. Så det är väl en början att svara. Ni får gärna fylla på. Varsågod.
Nej, men jag kan väl instämma i det. Just att hur integrerar vi verksamhetsutvecklingen med den nya kunskapen som kommer? Och vara lite nyfikna på varandras utvecklingsarbeten och forskning. Och det tror jag kanske inte vi har av tradition. Att vi är nyfikna på omvårdnadsforskningen, på kollegorna. Vad har vi tagit fram inom vårt egna kunskapsområde? Det tror jag vi kan få fram. Och sen tror jag det kan se olika ut var man jobbar. Finns man kanske på universitetssjukhus, där finns det kanske mer en struktur just för de här sakerna. Medan jag som kommer från Blekinge från grunden, där vi inte har ett universitetssjukhus och de strukturerna. Då får man ofta det svaret, ja men vi har ingen struktur för vi ska jobba med de frågorna här. Så därför behöver man nog ta sig an det på ett annat sätt. Men jag tror det här liksom integrerade med verksamhetsutvecklingen. Jag kan ta vid och tänka som så att det är viktigt att tänka att allting behöver inte vara forskning som man ägnar sig åt när man ska implementera forskningsresultat, utan det kan också vara förbättringsarbeten som kan leda vården framåt som då är baserat på forskningsresultat. Och nu har ju ni sagt väldigt mycket klokt här, och jag tänker också att man kunde ta några exempel från verkligheten. Just nu så pågår en stor studie i Europa som heter Magnet for Europe, där Södertälje sjukhus deltar, och där får vi förmånen att testa magnetmodellen. Och där blir det här ganska tydligt, för det här är en viktig magnet faktiskt för de här sjukhusen som lyckas väldigt bra. Det är hur implementerar vi ny kunskap och hur får vi det också att bli attraktivt för våra sjuksköterskor för att de ska vara med och delta i det här jobbet. Det är inte ingenting som kommer som paketerat och klart, utan det är de kliniska sjuksköterskorna som måste vara med i det här jobbet. Så här pratar man ju väldigt mycket om shared governance, beslutsfattande på alla nivåer. Och jag tror att det är någonting vi måste jobba vidare med. Alla sjuksköterskor behövs på alla nivåer. Då kan vi få det här att funka lite bättre. Och då kan jag ta vid också med ett exempel. Hur vi jobbar. Jag kommer då från verksamhet onkologi på Sahlgrenska universitetssjukhuset. Och sedan 3 terminer tillbaka så har vi omvårdnadskonferenser en eftermiddag per termin för sjuksköterskor på kliniken. Och det handlar precis om just det som du sa. Att belysa vad pågår redan på kliniken. Vad är det vi kan lära av varandra? Så det blir väldigt tydligt att vi där kan lyfta saker som man har uttryckt från sjuksköterskorna, att detta vill vi fokusera på. Ja, intressant. Jag tänker på det här med hur man då skapar utrymme för forskning och utveckling eller implementering då av nya arbetssätt. Om man kanske inte har en chef som ser de möjligheterna, för man kanske brinner väldigt mycket för någonting själv, men man har inte stödet uppifrån så att säga. Vad säger ni där? Sofie, vill du börja? Annika, förlåt Annika. Nej, men alltså jag tänker, vi har ju var och en av oss ett yrkesansvar. Det är ju också att både fördjupa och beforska vårt kunskapsområde. Att vi behöver titta lite till oss själva också. Hur kliver vi fram här och visa på att det här är jag nyfiken på och vill veta mer. Och ställa frågan kanske till chefen om inte chefen själv känns så framåtlutad i de frågorna. Och liksom försöka få till de där strukturerna vi pratar om. Och sen ska vi inte glömma att vi har ju faktiskt också egentligen ett stöd både från EU med yrkeskvalifikationsdirektivet om det livslånga lärandet. Mm. Vi glömmer det gärna i vardagen när vi jobbar på, att vi faktiskt har stöd. Och då gäller det att vi kanske då tillsammans ställer krav på ett bra sätt. Liksom att, men hur ska jag få utrymme? Vi har ju också faktiskt med våra yrken rätten till det här livslånga lärandet. Och hur får vi till de strukturerna? Någon vill fylla på? Ja, jag vet inte om man kan säga detta, men man kan ju också bypassa chefen. Men för något som vi jobbar mycket med på min klinik, det är att faktiskt titta på verksamhetsplanens mål. Vad har vi för mål i verksamhetsplanen som knyter an till den onkologiska omvårdnaden? Och hur kan vi skapa projekt, förbättringsarbete, forskningsprojekt som knyter an till de mål som faktiskt verksamheten har sagt i sin plan är de vi ska uppnå? Ja, jag tänker också att som exempel att man hör att det startar projekt genom att man går en specialistutbildning. Man träffar någon som är intresserad av samma sak. Och på det viset så får man också ner det på papper.
Och man kan också på det viset mycket lättare dela med sig och hitta ytterligare personer som är intresserade av liknande saker. Så att det är inte fel att liera sig även med de som inte är just inom den egna verksamheten. Jag håller också med, och jag tänker att hitta förebilder. Och framförallt om man jobbar någonstans där det inte finns så många som jobbar med forskning och utveckling, så behöver man liksom hitta varandra. Och allra bäst är ifall man kan blanda seniora och juniora personer, för att då kan man ju också så att säga visa vägen, att det här kan vara också en attraktiv karriärväg. I Region Stockholm så har vi kompetensstegarna. Många av er kanske jobbar i Stockholm. Men de här måste börja användas på riktigt. Hur ska vi få till de här tjänsterna som ligger i den högre änden? Och hur ska vi använda den kompetensen som våra sjuksköterskor då har, som får de här tjänsterna? På Södertälje har vi startat en grupp som heter Magnet Omvårdnad. Det är för att vi ingår i den här studien. Och det är våra steg 5-sköterskor. Och de tillsammans får nu jobba med att leda och utveckla omvårdnad. Och att börja implementera ny kunskap ut i vården. Ett sätt. Jag bara tänkte när hon sa bypassa chefen, och då tänkte jag just det här med karriärutvecklingar och karriärstegar är ju faktiskt ett sätt att bypassa det här liksom, och få in det i en struktur också. Och jag kan bara lägga till att i Stockholms stad så finns det också sådana kompetensstegar, och den som man jobbar med i en stadsdel, den går upp till nivån doktorand. Sen finns det ingen fortsättning. Så att det säger ju någonting om att det finns mycket att göra och att det är vi som gör det. Genom att pusha och visa på det här. Och kunna visa att det behövs tjänster som kanske inte finns ännu ens i en kompetensstege i vår verksamhet. Jag tänkte på det här projektet som du berättade om idag med Dö bra. Mm. Där såg man ju verkligen i den här modellen som du presenterade att alla de här delarna var ju liksom, fyllda. Så att det blev ju en vinning på alla plan. Mm. Ser ni någon liksom, skillnad på, alltså, om man tänker där man fyller alla de här bubblorna jämfört om man inte gör det? Att det har en stor fördel att man jobbar just kring de här delarna för att det ska vara lättare att få den här beteendeförändringen eller... Jag skulle vilja börja en annan ända. Och jag tänker att jag tror att en av våra framgångsfaktorer är att vi har jobbat på alla nivåer. Vi har jobbat med personalen. Vi har också jobbat på högsta strategiska nivå. Och allt däremellan. Och det har gjort att det har fått fäste. Och att man har hittat sina argument för varför man tycker det här är viktigt. Så att det är liksom, om man tittar på bubblorna så har de funnits på många nivåer i en organisation. Och det tror jag är väl värt att fundera på. Okej, men hur kan jag förankra både uppåt och neråt om det är möjligt? Någon som vill fylla på? Fylla på att jag verkligen tror på det också. Att alla nivåer måste vara med. Och jag tror det finns en väldigt motivation hos sjuksköterskor att forska och göra utvecklingsprojekt och sådär. Men det måste också finnas en verksamhetschef som säger heja, heja. Nu kör vi på detta. Nu förbättrar vi den onkologiska omvårdnaden här på vår klinik. Det verkligen krävs också. Mm. Nej, men jag tänker också att man måste vara lite ärlig. Att det finns ju fler vinnare i att fortsätta jobba med de här frågorna. Det är förstås gynnsamt. Det är för våra patienter vi gör det här. Men det ska också vara en attraktiv arbetsplats. Mm. Det är inte fel att säga att det här är en del av ens karriär. Att vilja forska och vilja arbeta med vårdutveckling på olika nivåer. Tycker jag verkligen man måste liksom framhäva att det är en viktig faktor för att trivas i vårt yrke. Jag jobbade faktiskt tidigare med ett vårdutvecklingsprojekt från Cancerfonden. Det hörde jag inte finns längre, men det kanske kan komma tillbaka. Som inte alls var då i forskningssyfte, utan ett vårdutvecklingsprojekt. Och det handlade om näringskatetrar till patienter som behöver det då i samband med sin cancerbehandling. Och när vi fick det så ville vi också samtidigt göra lite forskning. Så vi gjorde en randomiserad prövning där vi testade två olika antibiotikum. För att innan så gav man det i blodet och en del patienter fick det. Och sen kom de ner och fick aldrig sin kateter. Så de hade fått det här antibiotikat då i onödan. Eller att man glömde skicka med och patienten fick det senare. Så det var liksom ett problem, ett kliniskt problem.
Och då testade vi om man kunde ge direkt i näringskatetern. Direkt efter att man hade fått den här katetern. Och då kunde vi se att det var ju lika bra. Och det fick ett enormt genomslag. Och mycket just för att det var mycket billigare. Så man tjänar pengar på det. Och jag tänker på det här med att den hälsoekonomiska effekten. Och vad vinner så att säga vi på att implementera nya arbetssätt eller interventioner. Har ni stött på det här att kan man visa på att vi faktiskt också tjänar på det här nya? Att vi kan visa att vi får mer tid över till annat eller så? Är det något som ni har upplevt i ert arbete med implementering? Ja, men jag kan börja med att jag pratade med någon i pausen om akuta inläggningar när man är äldre och man blir dålig och så blir man inskickad från SÄBO eller från hemmet med hem där man har hjälp av hemtjänst. Jag menar, kan man visa att man kan jobba förebyggande och rigga för att inte göra den typen av att inte sådana saker händer, så är det klart att det får en hälsoekonomisk vinning. Jag har ett exempel. Det var en chef på en vårdcentral som berättade att man hade en man som ville dö hemma. Allting var riggat. De hade en plan. Och så kom hemtjänsten dagen efter och skickade in mannen som dog 2 timmar senare på akuten. Och det här är ju inget ovanligt. Och det är ju flera förluster i det här. Nej, men så absolut. Mm. Om man har den typen av argument och kan visa på sådana händelser, så är det ju lättare att få med sig hela organisationen på kanske att titta på sådana saker. Jag kan bara säga att just vad det gäller det hälsoekonomiska, så är det kanske inte alltid så lätt att ha de argumenten när man ska implementera någonting, för att forskningen har inte riktigt kommit så långt med alla våra variabler som är viktiga inom onkologisk omvårdnad. Så att det är inte alltid lätt att ta de argumenten, för att forskningen finns inte riktigt där att ha de argumenten i alla situationer. Och jag tänker också att det är mycket kvalitativt vi jobbar med i vår omvårdnadsforskning. Och då är det svårt att ha det mot det kvantitativa. Och det är väl där vi behöver också då stärka oss istället i argumenten och upplevelser. Och kanske också att vi har det då i verksamheten och ser att man som yrkesutövare också får vara med och göra de här vinsterna och ser att det ändå blir effekter på det, både för patienten och för mig i min arbetssituation och min yrkesutövning. Och jag tänker lite bredare kring patientsäkerhet. Vi vet ju att till exempel en infektion har ju enormt lidande, men också stora kostnader vad gäller liksom, sjukhusinläggningar och annat. Så att där har vi ganska mycket på fötterna faktiskt. Mm. Jag kan lägga till att det som vi också är inne på är ju uppföljning. Vad hände? Så att om vi inleder en implementering, så behöver vi också följa upp den. Så vi kan samla på oss de här data. Och då kanske det är någon som kan räkna på det sen. Men också ha med oss patienterna förstås i hela processen. Vad funkar för dem? Att fråga 5 patienter om dagen. Hur fungerar det här för dig? Är ju otroligt värdefullt i en uppföljning. Och det är många delar som måste med. Men jag tänker att vi inom omvårdnadsforskningen kanske ska bli bättre på att faktiskt tänka på de här hur vi också hälsoekonomiskt kan visa på att vårt nya arbetssätt är inte bara bra för patienten, för oss som sjuksköterskor eller så, utan vi kan också visa på den aspekten att det är hälsoekonomiskt på något sätt. Ida, du berättar ju om vikten av motivation i det här med att implementera nya arbetssätt, och jag gissar att en av anledningarna till att så många är här idag är just för att vi är motiverade och intresserade av att hjälpa våra cancerpatienter att leva väl genom bland annat att implementera nya arbetssätt eller andra åtgärder och så. Hur kan man ytterligare boosta den här motivationen, skulle ni säga? Har ni några tankar kring det, hur man gör det? Man boostar motivationen att implementera nya arbetssätt. Ja, nej, men det måste ju utgå från att man känner att det skaver liksom i det man gör. Att man från att se det här, att det är någonting som inte är riktigt funkar här. Och det borde säkert finnas sätt att göra det bättre. Jag tänker att prata med sina kollegor
och engagera fler är ju också ett sätt att boosta och få igång någonting. Mm. Jag tänker också just det här alltså att det finns, vi har pratat om strukturer, men att vad går jag med min idé? När jag ser någonting som skaver, vart vänder jag mig? Och vad kan jag, liksom, jag få fäste för min tanke? Och inte att det bara blir att man lämnar det till någon, ja vi får se vad det blir, utan att det också blir att man verkligen tar hand om det i verksamheten. Mm. Och det finns liksom innovationsspår på det här också att ta vidare. Det tror jag också är ett... Att, för då är det någon idé för mig att väcka den här tanken och tänka det här. Och att det blir också omhändertaget och inte väntas på. Lena? Ja, jag håller med. Just att sänka trösklarna helt enkelt. Att inte, nu jobbar vi ofta i linjeorganisationer. Det ska till liksom styrgrupper och chefer ska in. Jag tänker att de här frågorna bör man kunna ha ett engagemang på ett annat sätt. Ha olika råd. Omvårdnadsråd, grupper där man kan samlas och diskutera. Var precis i Ohio, vi har ett tvillingsjukhus där, ett magnetsjukhus. De har evidensråd, dit kommer sjuksköterskor med sina förslag. Det är ett krav att man har gjort en litteraturgenomgång, gjort en projektplan. Och det blir någon form av peer review och man får en rekommendation. Och det här ligger helt utanför liksom chefslinjen. Här är det liksom engagerade sjuksköterskor. Forskare, vårdutvecklare, utbildare som jobbar med de här frågorna. Det var fantastiskt att se engagemanget. Vi var med på ett sånt här möte. Mm. Något som du kan ta med. Ja, ska ni implementera det nu, tänker jag. Ja, just det. Ja. Jag skulle vilja säga också att en motivationsfaktor är att veta att på vår klinik så har vi FoU-medel som ges. Alltså att som sjuksköterska kan man få tid från kliniken att jobba med ett utvecklingsprojekt eller ett forskningsprojekt. Att det också ger motivation till att faktiskt jag ska fortsätta jobba med den här frågan som jag funderar över. Och sen tror jag jättemycket på det här med att känna att man hör samman. Att man har de här goda förebilderna. Att man hör att någon annan håller också på med det här projektet inom ramen för samma klinik. Att det ger också motivation. Mm. Ja, men jag vill lägga till det där. För jag tänker att just vi sjuksköterskor, det finns faktiskt ganska... finns ett antal ställen där vi kan söka medel för våra idéer. Och det är ju någonting som också kan både ge mer boost och också legitimitet. Att det här, den här idén har fått medel från Cancerfonden eller vad det nu kan vara. Jag har ett sånt exempel från där Barncancerfonden finansierade, syskonstödjade. Och det var en idé som en blivande magister ville skriva om. Och sen så kunde vi utveckla det till en ansökan och så blev det finansierat. Och det är klart att har man det i ryggen så, och det är baserat på evidens, så det är en stark drivkraft och motivation. Absolut. Och men under dagen idag så har vi haft möjlighet att nätverka, prata med andra och likasinnade. Och många kanske är här och är eldsjälen på sin avdelning eller sin mottagning och har fått åka hit och så. Och ensam är ju inte stark. Och den här vikten av grupper är ju väldigt stor. Och hur skulle ni säga att man skulle gå tillväga då för att skapa grupper om man är den här lite mer ensamma med sina idéer och drivkraft och så på en bredare front? Och vi börjar med dig, Lena. Det är verkligen att hitta kompisar och försöka nätverka. Alltså det är den bästa formen där man liksom delar erfarenhet, ingen konkurrens, man känner bara liksom stöd i varandra. Och jag kan ju säga det att nu har ni ju pengar att söka här, vårdforskning. Att bli doktorand och få känna liksom, att få stödet av en handledare, det är ju också en fantastisk upplevelse i sin karriär att få vara med om det. Så att, go for it. Någon som inte har gjort det redan. Någon som vill fylla på? Ja, jag tänker också det att hitta inte professionella kollegor, alltså inte bara vända sig till kanske sjuksköterskor och läkare, utan att vi tittar in till professionella och hittar nätverk där också. Finns det några på arbetsplatsen eller på kliniken eller någonting sådant så att man kan kroka med varandra där också? Ja, men vill du fortsätta? Jag kan bara också säga något som jag tror skulle kunna hjälpa, och det är att starta en journal club. Att tillsammans välja ut ett ämne som man ska diskutera under en timme utifrån några vetenskapliga artiklar.
Och jag fick ett samtal från en enhet hos oss som ska börja med det och har börjat med det och ser väldigt mycket fördelar. Och de har också bestämt där att det ska bli ett ansvarsområde. Bara för att sätta det på kartan och inte det bara ska bli någonting som att någon ska hålla i och leta artiklar någon gång. Utan det är ett ansvarsområde att ha journal clubs och hålla sig uppdaterad på kliniken. Nej, men om jag fyller på, jag tänker att konferenser är också ett sånt ypperligt tillfälle att träffa andra som brinner för liknande ämnen och intressen. Så att, och det finns ju mycket resurser och stöd. Det finns, här har vi palliativregistret, vi har yrkesföreningar, vi har mängd sådana stöd. Så om man inte hittar sin grupp direkt så finns det många andra som kan hjälpa en också. Absolut. Men när man då har lyckats, antingen genom sin egen forskning eller att man kanske har läst om någonting och man har implementerat ett nytt arbetssätt eller en intervention eller så. Hur gör man då för att, jag tror att du kanske nämnde det tidigare, men hur håller man det här då hållbart? Hur får man det att leva vidare och inte bli något som kanske rinner ut i sanden eller så? Har ni några tips på det? Vill du börja? Ja, men jag tänker så här, jag är inte implementeringsforskare. Men det jag vet är att det finns otroligt mycket kunskap om implementering. Och att det är en eget kunskapsfält som är faktiskt ganska lättillgängligt. På Folkhälsoinstitutet så finns det bland annat väldigt bra material. Man kan på det viset så kan man ta tillvara på den kunskap som forskningen har tagit fram om vad är bra strategier för att sätta igång implementering och för att hålla igång implementering. Så att det finns kunskap att ta till. Det och som är lättillgängligt och i webbkurser och manualer och som man också kan sätta sig ner och fördjupa sig i. Vad betyder det här för vår verksamhet? Jag tänker också att implementering, det är ju seriöst. Det är ju inte någonting att man bara liksom startar upp någonting och sen så nu kör vi. Utan det här är ju på allvar. Man måste göra det här på ett korrekt sätt. Det ska vara välgrundat. Man ska ha en plan. Man ska följa upp. Man ska hålla i. Och inte påbörja någonting nytt väldigt snabbt efter. Utan allting tar mycket längre tid än vad man någonsin tror. Mm. Så att göra det här på ett seriöst sätt är viktigt. Och som sagt, ett helt forskningsfält. Jag är lite på Miriam där. Men just att få det hållbart också så tror jag också att man är involverad och vet varför gör vi det här. Alltså att man verkligen som yrkesverksam får vara med i de här förbättringsarbeten och där vi tar till oss de nya kunskapen i nya arbetssätt och vi vet varför och vad är vinsterna med det. Det tror jag också gör att det blir hållbart. Mm. Jag tänker också, om man ser tillbaka så... Det är bara inte så många år sedan som forskningsfinansiärer började efterfråga brukarinverkan och att man har med så att säga de man forskar om eller med på att ha det mer i sin forskningsplan. Och jag tänker, jag har än så länge inte sett att man har efterfrågat det här implementeringsplan. Mm. Men där kanske är en framtid att det också efterfrågas och då blir det också en större liksom... Mm. En hjälp också att vi har fått de här medlen och visar sig projektet positivt att det här är bra. Då måste vi också följa planen att få in det här i vår verksamhet. Mm. Det kan ju vara en hjälp också, tänker jag. Då ska vi se. Vad skulle ni säga är om ni skulle lyfta fram någon framgångsfaktor för implementering? Vad skulle ni se som en framgångsfaktor att underlätta implementering? Det knyter jag an lite till frågan vi hade innan. Men jag tänker den här eldsjälen som vi pratade om. Att här sitter många eldsjälar som funderar över projekt och vill starta projekt. De eldsjälarna behövs i implementeringen också. Att man håller ut och har den här facilitatorn som vi pratar om. Som bevakar området och ser till att nu är det här arbetssättet som vi arbetar utifrån. Så en långsiktighet i den implementeringen. Ja, och jag tänker, det är så givet. Men en plan för implementeringen.
Men sen så funderade jag också på, det var också något samtal jag hade inom paus här, på deimplementering. Det är ju inte alls vad du frågade efter. Men ibland är det ju så att om man ska implementera ett nytt arbetssätt som verkar väldigt lovande och är förankrat i forskning, så kanske man måste ta bort gamla. Så man måste titta över hur är det vi jobbar och vad är det som inte längre är aktuellt. Så ibland när vi pratar om implementering så tänker jag att det är nästan lika viktigt att prata om avimplementering. Att man rensar bort de arbetssätt som än inte längre har någon evidens att de fungerar. Någon mer som vill fylla på? Tiden rinner iväg, ser jag, och det finns så mycket man skulle kunna stå och prata om i det här området. Men jag tänker, dagen har ju varit full av goda exempel och vi har fått mycket inspiration. Är det någonting som ni vill skicka med deltagarna hem? Som nu när ni har chansen här, tänker jag, att ett budskap eller ett råd att efter den här dagen av vad vi har varit med om idag, som ni skulle vilja skicka med. Så jag tänker att om vi ger er varsin stund här innan det är slut, att skicka ett sista medskick från er. Sista medskick. Nej, men jag tänker att det här rummet är ju fyllt av eldsjälar på något sätt. Så att det är ju att försöka att hålla kvar den viljan, kraften. Sjukvården är ganska ansträngd idag. Vi har väl lite tid för de här frågorna. Så att försöka hålla i och ge inte upp. Därför att det här är ju otroligt viktigt också för våra dagens patienter och framtidens patienter. Så att vi får ju försöka hjälpas åt så gott vi kan. Jag tänker också att behålla det här, liksom den här dagen i oss, och också säkert hitta nya kontakter. Behåll dem och ta tag i dem när det kanske känns lite tufft ute i vardagen, när det är slimmat. Vi hinner inte med egentligen de här delarna. Men att ja, man får ta sig tag i liksom, och glöm inte bort att det finns förebilder, och ta tag i dem och håll kontakt med dem. Mm. Och mitt råd skulle vara att börja i liten skala. Börja testa litet. Sätt av 3 månader och testa någonting. Se upp och följ upp det. Man tänker på de forskningsanslagsansökningar där jag har varit framgångsrik, så är det ju ofta att man har hunnit någonting. Man har testat någonting så att man kan liksom skala upp sen när man har liksom testat det lite mer. Sett svagheter i sättet som vi gör det här tillsammans. Att man behöver skruva på det lite för att ha en bättre plan för en lite större implementering. Så det ska vara att testa i liten skala och att involvera patienter och anhöriga från början. Ja, och det är egentligen det som jag också vill säga. Involvera patienter och närstående. Att vi inte gör något förbättringsarbete eller något forskningsprojekt utan att vi har med oss patienterna. Det känns som ett viktigt budskap. Stort tack. Det har varit jättespännande att få prata med er. Det kommer böcker. Tack så jättemycket. Varsågod. Varsågod. Tack så jättemycket. Vill du ha en till? Varsågod. Klart du ska. Varsågod. Ja, vi ligger bra till i tid. Jag tänker, vill ni bara vifta lite på era armar så får ni göra det nu. Ni börjar bli trötta. Stå upp, vifta på armarna. Så, det är bra. Bra med, bra tänkt. Jag har stått ju. Ja, du har stått ju. Vi har ju kommit till våran sista punkt faktiskt. Och passar folk på att gå på toaletten kanske. Det var inte meningen. Nej. Nej, utan nu får ni sitta. Vi ska komma igång. Nu kör vi. Sista punkten här. Där vi har då förmånen att välkomna vår ordförande för Svensk sjuksköterskeförening, Oily Dahl, som också är specialist sjuksköterska inom intensivvård och medicindoktor. Och då kommer vi här att få höra om vilka förändringar som behövs för att möjliggöra för sjuksköterskor att leda och delta i forskning och implementering av forskningsresultat
Så varsågod. Mm, tack. Tack, tack. Jag har helt arsenal med mig. Ska vi se. Jo, nej men, tack så mycket. Oili Dahl heter jag, ordförande för Svensk sjuksköterskeförening. Och det har varit en fantastisk dag. Jag har fått äran att både tacka för det goda samarbetet Cancerfonden. Tack Yvonne. Cancerfonden. Och hoppas trots det ett fortsatt god samarbete med cancerformen. Nej, nu säger jag inte cancerfonden. Ja. Det har varit en fantastisk dag i alla fall i omvårdnadsforskningens ära och nytta för patienten. Ni har belyst personens väg i cancerprocessen utifrån den mänskliga processen. Tolkning av tiden när jag väntar på besked. Till de olika behoven i olika skeden av cancerförloppet. Och symptom och konsekvenserna. Om den palliativa vården, hur ett samtal om döden kan göra livet viktigare. Och inte minst rehabilitering och fysisk aktivitet. Vad jag har nu förstått att vi har varit för återhållsamma. Och hur viktigt det är för att kunna delta i samhället. Och återhämta sig, delta i samhället och arbetslivet. Att kunna verka i samhället med fullt. Men också faktiskt kunna leva det livet man vill leva själv. Alltså möjligheten att leva väl som är också temat för dagen. Vi har sett epidemiologisk data. Register som en guldgruva. Och barnöverlevare, familjefaktorer, socioekonomiska konsekvenser. Som är också väldigt viktiga för samhälleliga utveckling. Men också cancerfondens höga mål för forskningen. Och jag tycker att jag har hört att man ska prioritera omvårdnadsforskning nästa år. Det glädjer mig extra mycket och alla oss här kollegor. Men sjukvårdsprofession är helt avgörande i allt detta. Och det handlar om ert ansvar, vårt ansvar, vårt kunskap. Vårt arbete, men också ledarskap. Inte enbart i det patientnära vården, utan inom akademin. Och panelen har ju lyft också olika saker. Jag kommer lyfta några saker om och vad jag ser och vad vi ser från föreningen är viktiga för framtiden. Den kunskap som omvårdnadsforskningen genererar är nödvändigt. Det vet vi om allihopa här. Vi bär med oss det. Men för att vi ska kunna fortsätta med det så krävs det förändringar i organisation, i kultur, i ledarskap. Möjlighet för sjuksköterskor i vetenskaplig skolning. Att både vara verksamma i den patientnära vården och inom akademin. Vår hälso- och sjukvårdsminister inledde i morse. Och jag tyckte att hon sa att förenade tjänster, att det pågår arbete med förenade tjänster. Det hörde vi också idag. Vi ska ta med det goda vi har hört idag. Alltså, vi har skrivit lite om nyss om kliniska forskningen eller den patientnära forskningen och vad som händer. Och det är ju så att det finns ju organisation bakom den kliniska forskningen och sjukvårdens styrning måste ändras så att den vetenskapliga baserad verksamhetsutveckling blir central och blir en av de kärnuppdragen vårdforskning och utbildning på riktigt. Och vi har ju extremt decentraliserat hälso- och sjukvård i Sverige med de 12, med 21 regioner. I praktiken är varje region en omfattar eget ansvar för hur hälso- och sjukvården bedrivs och finansieras. Det kan vara ett problem och just nu pågår har startat en nationell utredning om hel eller del statlig styrning av hälso- och sjukvården. Så styrningen och ansvarsfördelningen inom den kliniska forskningen ligger hos regioner, kommuner och arbetsgivare. Och det finns ganska få avtal som
i arbetsgivarorganisationen eller i regionen, kommunen styr forskningen. Det finns nationella avtal för utbildning och forskning för läkare, tandläkare och lärare. Och vi vill ju naturligtvis, vi driver ju frågan. Och det finns ett förslag i en utredning om ett avtal också för vårdforskning, omvårdnadsforskning för sjuksköterskor och specialsjuksköterskor. Det är också något positivt. Vi får se hur sant det blir och hur det blir. Det handlar om vårdutveckling, lärande och forskning. Men ett avtal var staten skulle gå enligt det förslaget som vi hoppas går igenom. Finansiera doktorandtjänster och postdoktorala tjänster. För att vi ska ha lärare och för att vi ska ha forskare. Och för att sjuksköterskor och speciellt sjuksköterskor ska meritera sig fortare. Det är också något positivt. I stora drag så är det så att den forskningens resurser har varit konstanta de senaste decennierna i Sverige. Och ansvar för forskningen och forskarens förutsättningar ligger oftast i flera händer som inte alltid samarbetar. Dels är det kanske det vårdverksamhet var man är anställd, det universitet var man forskar och finansiärer. Och vi behöver tjänstestrukturer för att få koppling mellan den dagliga vården och forskningen. Och därför behöver vi kliniskt verksamma forskare, också vårdforskare, sjuksköterskor, som är både kliniskt verksamma och inom akademin. Det är det vi skulle kunna kanske nå med de förenade tjänster. Tillgången på lektorer, kliniska professorer, men också studierektorer inom omvårdnad är del av den här strukturen som vi skulle vilja få till. Och den har stor betydelse för forskningens utveckling och inriktning. Och faktiskt sjuksköterskeutbildningens överlevnad, om vi ska hårdra det. Så det är en extremt viktig fråga. Att vi forskar, men också att vi har lärare. För vi har fin utbildning. Implementering har ni varit inne på allihopa. På många olika sätt också visat implementering. Och en viktig sak är ledarskapet, och det har också varit någonting centralt som har pratats idag. Och forskning är en del av kärnuppdraget, så också i ledarskapet. Det är inte enbart produktion och utbildning, det är också forskning. Och kunskapsstyrningen kräver akademiskt systemtänkande och kunskapsorienterat ledarskap för flera yrken och professioner, så också för sjuksköterskor. Och även om alla vårdens medarbetare har eget ansvar för att använda bästa tillgängliga kunskap, använda arbeta evidensbaserat, så räcker det inte ensamt för att vården ska bli evidensbaserad. Utan där behöver vi faktiskt en attraktiv lärandemiljö och forskningsmiljö. Där behöver vi motorer, vi behöver alltså forskare och sjuksköterskor, docenter, professorer, kliniska lektorat i vården. Och jag ser det så tydligt, som träffar väldigt många, det här är min egen upplevelse, att där var det finns till exempel kliniska professorer eller docenter i omvårdnad, där driver man också andra frågor. Man driver professionen framåt, oftast i en fantastisk teamsamverkan. Och där hittar man konstigt nog resurser. Så det är också en jätteviktig motor att vi har forskarutbildade sjuksköterskor i verksamhet. Och gärna professorer också. Och nationellt och internationellt samverkan skulle kunna behöva stärkas. Det är väldigt sällan sjuksköterskor åker och forskar i andra länder. Om man tänker på många andra postdoktorala studier. Men även kliniska verksamma sjuksköterskor kan faktiskt vara utomlands och lära tekniker och nya behandlingar. Och nu hörde jag också något om fellowship idag. Jag vet inte om det handlar om det. Men jag hörde bara ordet om det. Här är en bild. Ministern pratar också om forskningsproportionen nästa år som kommer. Och vi har lämnat med våran vårdvetenskapliga rådet i Svensk sjuksköterskeförening inspel i den. Ingen har frågat, men vi har lämnat. Och vi har skrivit mycket, men här är tre huvudpunkter.
vad som behövs. Forskning, utbildning och utveckling med fokus för god och nära vård. De har fått jättelite resurser. FoU-strukturer är ännu svagare faktiskt i primärvården, i den kommunala hälso- och sjukvården. Förenade anställningar, det har vi pratat om. Det har vi hört om, att något är på gång. Gott. Men också riktade forskningsmedel till omvårdnadsforskning. Nationella vårdkompetensrådet. Jag har tittat under dagen, har inte kommit. Ni kommer ihåg att ministern sa att idag kommer i eftermiddag. Det har inte kommit än. Men vi professionsföreningar var på dialogmöte 10 dagar sen och kunde få ett underlag för det. Och där kan vi väl säga att där är det Nationella vårdkompetensrådet har alltså regeringens uppdrag att titta kompetensförsörjning långsiktigt i Sverige. Och där är det jättemånga saker som lyfts upp. Jättebra rapport. Så jag tänker den som skulle kommit i eftermiddag, som kanske kommer senare idag. Den kan vara viktig att ta med till verksamheten. Jag tror att det här var embryo av det. Och det var väldigt bra. Det handlar alltså om att man vill lyfta ledarskapet för alla professioner. Man bryr sig inte om vilken profession, utan man tänker att ledarskapet är jätteviktigt. Man också, de rekommenderar i att inom här universitetssjukvårdsenheterna ska den som har ledarskap vara minst disputerad. Det är deras rekommendation, meriterat vetenskapligt. För att kunna leda grunduppdraget sjukvård, akademisk utbildning och forskning. Men också arbetsmiljön lyfts som en jätteviktig faktor. Och där arbetsmiljön i den här är väldigt, väldigt stort. Det handlar inte om enbart några saker. Det handlar om professionsutveckling, fortbildning. Men friskfaktorer damer upp. Varför ska vi inte börja titta på friskfaktorer? Alltså vad är det som gör att vi är motiverade och stannar i vårt yrke? Och är på arbetsplatsen. Det är jätteintressant om man skulle bara ändra det mindsetet och börja titta på det. Och det tror jag att man kommer jobba mycket med 2024. Ja, jo, det där ledarskapet. Den har vi som sjuksköterskor i vår profession i det patientnära vården. Vi leder där tillsammans också med patienter och närstående. Vårdförloppet och också ledeteamet. Men den har vi också i forskningen. Och det är jätteviktigt att som ledare i framtiden att ha kunskap om evidensbaserad praktik. Hur man översätter, implementerar, efterfrågar evidens. Och vilka hinder finns det för att implementera det? Vi kommer leva med teknologisk utveckling som går jättefort. Vi kommer inte bli flera, det säger alla prognoser på 10-årsperiod. Det innebär att vi behöver arbeta annorlunda. Och då ska vi arbeta så långt vi kan med det bästa tillgängliga kunskap. Och därför måste också våra ledare att antingen själva ha den kunskap eller ha med sig någon som har den kunskap. Och förstå att det här kommer behövas om vi ska jobba med god och patientsäker och personcentrerat vård som bygger på evidens. Och det är jätteviktigt att vi också får lektorer och professorer in i verksamhet för att driva utveckling och framtidsfrågor. Ja, nu ska jag avsluta med det här. Det finns svensk forskning om vad sjuksköterskor tycker är motiverande. Ni har pratat om motivation i panelen. Jag var så tacksam för det att ni gjorde det. Vad är det som motiverar oss att stanna kvar i yrket? Och ministern sa idag när hon gick att tack att ni har stannat kvar i yrket. Det här är en forskargrupp från KI som har tittat på det här. Här är data från ungefär över 1000 sjuksköterskor som har svarat på frågor 2022. Och det är 46% svarfrekvens. Och där är det en fråga om dina synpunkter och erfarenheter angående vilka faktorer du anser
är avgörande för att vara engagerad och motiverad till arbete på längre sikt. Och titta på det blåa fältet. Nu säger jag det inte själv. Men ni kan ju läsa det. Ni kan ju läsa det. Nej, nu läser jag. Humanistiskt arbetssätt. Delade värderingar. Arbetsinnehåll anpassat till omvårdnadsetik och värderingar. Personligt ansvar. Man drivs när man har personligt ansvar. Och evidensbaserat arbete. Utveckling och utmaning. Så det här vi har pratat här idag. En av de viktiga faktorer. Att vi trivs i vår profession. Och stannar kvar i yrket. Tack. Tack så jättemycket, Oili. Ja. Och vi tackar dig med denna fina bok. Ja, tack så mycket. Alla har fått det här. Nu ska jag läsa det här också. Liten bok om livet. Ja. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Tack. Tack. Ja. Dagen har nått sitt slut. Du har släppt dina papper, du. Släpp mina papper. Ja, vi har sista bladet kvar. Vi kan se på det tillsammans. Nej, men vi vill tillsammans rikta ett stort tack till Cancerfonden som har arrangerat dagen idag för oss. Och absolut särskilt till er som har varit här och delat dagen. Alla föreläsare som har delat med sig av forskningsresultat och kunskap. Jag tänkte att vi kanske skulle särskilt tacka Annika och Li. Jag vet inte om de är här. För det är de som har jobbat så hårt med denna konferens. Ja, och vi från Cancerfondens sida vill ju rikta ett stort tack till er som på ett fantastiskt sätt har lett den här dagen, väglett oss och tagit oss igenom en fantastisk dag. Det har varit så bra. Så ett stort, stort tack till er. Tack så jättemycket. Oj, vad fint. Det var rätt lätt att leda den här välplanerade dagen som ni har... Otroligt välplanerad. Ja. Jag gick och tänkte så här, undrar om jag får en bok jag med. Den ser så spännande ut, så den vill jag väldigt gärna läsa. Ja, och tack snälla alla för att ni har varit här och varit delaktiga. Alla värdefulla samtal i pauserna också tycker jag har varit fantastiska. Så nu får ni ta eran nurse power och gå hem till era arbetsplatser och rida vidare på den tycker jag. Absolut. Tack så jättemycket. Tack.